bil för en halv miljon. Ja, ska du säga så landade på taket på din du bil? Du är tak. Hello, nu är du här. Hi viewer. Vi kommer snacka svenska va? Ja. Så gillar du inte så dra. Ja, eller stanna kvar egentligen. Ja. För att så här, än är bättre än noll. Det kan vara kul ändå. Det blir det mest otrevliga. Svenska innehåller ju ganska mycket engelska lånord va? Så att du kanske förstår ett annat. KNL16. Det är jag. Ja, tack. Kanal 16. Lite vibrering. Bara lägga på snoppen. Ja, precis. Kan man få den att vibrera på bara titti. Ah, shit. Ja. Alla står bara... Jag tar en fish till när du kör. Ja. Det är lugnt. Ge mig en fish också. Jag kör bättre då. Alltså. Jimmy tar en fish just. Nu, vi är nära bilen nu, Jimmy. Vänta. Tror jag. Jag hade fel. Det såg ut som den kom på vägen där. Det är 4 miles. Ja, ah, just det. Jag kollade inte. Cheers, mate. 6,4 kilometer om jag får be. Det är bara 3,85 enligt min. Ja, jag gick in och vet du, ändrade till metric istället för imperial. Oh. Measurement system. Jag kan inte ändra point nu. Den är snart här. Jag tar upp min SMG. Gör det. Nu du. Ska vi döda den eller ta hans bil? Eller vad? Vi ska rädda Gustavo. Oops. Så jag antar att vi kan ta bilen. Men Gustavo är ju min bil. Va? Det är jag. Du, sväng vänster. Just det. Ja. Då ursäkta jag mig. Jajamän. Ska den stå på här eller? Vilken? Nej, den kan jag stänga av om du vill. Gustav, du kör fel. Nej, inte enligt min. Jo, för den är långt. Så vi måste losa polisen först. Den är åt andra hållet, Gustav. På småvägarna. In i öknen. Ja, shit, jag ser. Nej, vad fan. Gud, vad omysigt ni har det här. Ja. Kan vi inte liksom sänka ljuset? Jo, gör det. Så ser lite härligt ut. Bra, slipper vi se varandra. Vi har åkt så långt. Är det ledsen för din bil? That was Ingrid turning the lights off. Han åkte runt den där. Tack för kofången där, Gustav. Det är lugnt, det är lugnt. Berget. Tack. Det är lugnt, ge mig barnbidrag. Kolla kartan. Den är här nu, det är ett flygplan va? Nej, är det det? Men det är någon jävla fångtransport eller någonting. Ja, något. Nu fick vi fel. Okej, där var fängelset då. Så att... Ja, det är fångtransport vi ska rädda. Jag kollade bara första gången så satte jag waypoint där, men den flyttar ju på sig. Ja, precis, för det, jag följde waypointen så jag bara, men jag fortsätter då. Liksom. Men de andra, alla trycker på R2, nej för att köra med hela kanske. Vadå? Continue. Nej. Vad är det här? Vote on next job. Det är ingen heist, det är inte bara jobb. Ja. Var det här bara ett jobb? Ja. Nej. Jag tror det. Jo, jag tror också det här var ett jobb. Fan. Alla bara, jag har en heist! Nej. Ska rädda Gustavo för att råda en bank, wow! Jaha. Men stod det inte att man kunde hosta i lägenheterna? Jo, det där. Jag får åka upp dit igen då. Twitch streamer gets disappointed. Yes, sorry. Must watch. What happens in the end is beautiful. Nu har jag 0 igen, schysst. Men alltså så här, om jag pajar din bil i spelet, eller liksom under ett uppdrag, pajar sin bil permanent. Jep. Nej, inte uppdragen. Det känns ju fast som... om han typ förstör den så får ju... Alltså bara i free mode. Så... Alltså? Ja, det där var nog ingen heist då. Nej. Det kändes bra. För då ska man gå och kolla på jobbet först och sen ska de... Ja, det vi känner faktiskt att börja. Men prova du att ringa han Lester då. Det funkar. Agves, Hellspace, kanon 16 och... Det är en annan reporter. Quit this job, yes. Meth. Fan, det här suger. Jag kan ju inte det här spelet. Oj, jag fick ju en friend request också. Det var från mig, tror jag. Ja, det stämmer. Åh, vad trött jag blir. Ska man hoppa in i samma bilar och grejer? Just. Annars försöker man bara sno bilen. Ja, jag fattar inte. Varför jag inte har svaret lagt? Jag tänkte lägga till det. Nu ska jag bara se hur man svarar på det. Play heist, så borde det vara en... Nej, men måste ju få en ny heist då. Mm. Okay. Det är inte så att man måste joina en random heist och så kan man replaya den sen. Nej, så fort man klarar första ska man kunna... Kör ett nytt. Vad händer nu då? Men jag kör det. Vad ska du trycka? Rundring. Vi är mitt i skogen här också. Och så exit.
Fan vad sjukt. Det är svårt att starta en heist. Ja. Det känns som sämre om man inte vill att man skola. Ja, vi har ju YouTubeat allting här. Jag åker till min lägenhet och ser vad han har att säga. Han skulle höra av sig, sa han. Vi måste ju lyckas med en heist, jag har. Ja, ett fel annars. Annars blir det baden klockan 9, kan jag säga. Det är du och Fidde då. Ja. Nej, prova du också. Är du hissen? Mm. Mm. Skitspel. Du spelar Rocket League istället. Känner du med att ha Rocket League? Är det gratis Rocket League? This is the highest planning room. Vad kostar Rocket League? Men du är fan ett hår du. Ja, men jag kan bara första. Jag kan men det är... Säker? Nej, så kolla. Kolla om du kan plana en heist där. Där! Heist is leader. Där. Ja, okay. Men det, jag tror det är bara första vägen. Varför men du är klarat för... Playing this job will reset all orders of criminal challenge progress. Jag har ingen aning om det. All in order and criminal mastermind. Ja, men det är en challenge. Ja, det är ju en sån... Så det är nog lugnt. En av två. Fleece job. Nej, fan. Ögspel. Fan, är du? Jag spånades i skogen. Jag är... Du är jävla slut. Jag ska bjuda in någon av mina vänner här. Se vad fan som händer. Jag vet inte om du är samma som vi är, Victor. Är inte det? Nej. Chiki Mayo spelar han. Anslut i session. Ja. Anslut. Ja. Men det är slåss. Jag var ju bara Baxter där. Jag bjuder in en engelsman nu så jag ska snacka med mamma. Ja, okej. Om ni kommer höra någonting. Men, enjoy. High life. High life. Jag glider över i en cockney. En cockney, klassisk cockney. Jimmy Baxter. Hello, Fuel Cookie. Det är bara du som gör det för dig. Hello. We playing GTA. How do you start a heist? Wait, jävla P14. Well, please wait. Stäng av den hela musiken. Så hade vi gjort första heisen när vi startade den andra. Hello man. Yeah, I got an apartment. We're done the fleece job. And now... What? Mm. Oh, det är rummet. What? Yeah, H, yeah. Ja, du är på samma sätt. Yeah, but we done the fleece job. When we joined that H, it only says the fleece job, so we cannot do another heist. Yeah, but if I call Lester, I can only replay job, and I can only do the fleece job. Thank you. How old are you, mate? Nej, men vad fan. Don't worry, okay. Didn't hear from you, but... Okay, replay heist, and then he says he doesn't have any heist for me, and then... Okay, now he's calling. Listen, I'm working on something interesting, I think. Let's see. Yeah. I think it might work, mate. Vad säger alla mig? Meat. You know, you have a heist, mate. No, we should get... Yeah, thank you, mate. Awesome. I'm bara förelämpar dem. Yeah, see you, bye-bye. See you. We're gonna play some Rocket League. Yeah, bye-bye. Hey. See you when you cook. Känner du honom, eller? Nej. Sådär. Så jag bara, how old are you, mate? Han bara, don't worry. Jag bara, okej. Är han brittisk? Ja. Det kan vara en lät som det. Ja, det var nog. Ja, gött med hjälp. Han är inte så gammal heller. Han var lite Fury Cookie. You're gonna start it? Gonna start for your apartment? 14 bast. And you're gonna... Sitter liksom Fury och hjälper till. Hjälper han till 31 år. Och du bara såhär, how old are you? How old are you? Don't worry. Don't worry. Fan vad iskallt ändå. Don't worry. Du är säkert mer än dubbelt så gammal som han är också. Ja, det lär jag vara.
Gött, men då blir jag hajs nu då. Jag har hört den. Jag har hört den förut. Vad är klockan? 8:30. Det blir en här i kinnabaden då. Typ. Mm. Jag passar för mycket nu. Men Karlsson, man var tvungen att ta replay heist. Ja, men det gjorde du första gången också, så ringde jag upp. Ja. Och då kan man gå till det rummet. Nice. Ja, nu, ja, det måste stå ett hår där då. Mm. It's a leader, okej. Okay. Ah, prison break. 40 000, varför ska jag betala det? Så nu kör vi. Leader. Okej. Okay. Ni får fan bjuda på en grogg sen, nej, du tror jag. Fan, bjuder på pizza. Jag bjuder på en grogg i in-game currency. Jag bjuder på sällskap. Bjuder på chips eller? Ja. Dill. Nu så, en av fyra. Nu är det. Nu kör vi. Du vill smaka in då? Jag bjuder in. Fan vad gött, cookie. Pure cookie. How old are you, mate? Don't worry. Don't worry. Jävla vad iskallt. Vi var med Olin Gustav. Uppåt bilen. Uppåt bilen, sen orange, sen grön, X och sen X. Han är fan 85 i rank. Galet. Pure cookie. Nu blir det nice. Det måste ju vara då man är som bäst. Om man börjar tidigt och sen så grejen är så här också att de har ju tid att spela. Vad gjorde jag nu? Mm. Nej, jag fick ingen. Closed heist. Den fick X. Mm. Jag fick också en som var closed. Det gick inte starta den. Jag har hard parkour for 10 players. Var det closed? Just det, closed. Closed heist. Det är bara för 2 stycken. Ja, ah, vänta. Jag har closat den, vet du. Ja. Open då? Så nej, då. Closed. Annars kan jag vara som helst komma in. Ta closed och så bjuder in. Men jag har bjudit in. Jag har skjutsat också, för jag blir... Ja, inviter. Mm. Det är bara tryck på den. XX. Job is no longer available. Vad händer nu? Okej, okay. Ja, men jag gör om det. Yes. Vi gör om det. Lidrös löfte. Nu försvann H1. Jag ska. Nu är jag inne i lägret. Ja, fan om det kostar 40 000 till där nu. Det har du ingen aning om. Nej, det vet jag inte. Oj, sjukt. Nu får ni fan lycka så här. Det är dyrt för mig här nu. Skitspel. Ja, jag vet fan vad som händer. Game off. Ja, men du kom ändå in. Det var alla Gustav och de som inte kom in. Nej, jag är inne. Ja, du är inne. Vänta, jag tar quit här. Confirm, så kör jag closed. Mm. Ja, det känns som att jag har dratt 80 nu i så fall. From last time. Ja, faktiskt, när vi fick 70 förra. Mm. Vad fan hände nu? Ja, det är kan det lyckas nu då? Agve. Ska vi se. Ja, där fick jag. Vad hände nu? Yes, jag joinar. Ja, spectator move vill jag knappa på. Jag tror du råkade joina ett uppdrag faktiskt. Den här parkour-grejen. Mm. Ska jag bjuda in dig igen då, Victor? Ja, vänta, jag ska bara se så att jag... Shit, jag hade kan så här... inte gå ut igen. Jag hade 30 000, nu har jag 6 000 kvar. Mm, det var typ så för mig också. Mm. Jag har satt 80 000 dollar på 2 sekunder här just nu. Ingenting. Inte om man har 1 miljon som det var. Det är riktigt pengar, 1 miljon 75 000. Ja, du är invitad, Victor. Ska jag invita igen? Men han håller på att ladda, för han håller på att gå ut ur ett annat game. Jag råkade gå med i 1000 stycken parkours. Fan. Man kan aldrig. Man kan ju fuska till sig pengar på detta förut. När det väl funkar så är det jag som går med i parkour. Heist istället. 11 mille tror jag fuska till. 11 mille? Mm. Vad fan? Man sålde den jävla motorcykeln och så gick man ut och så gick in och sålde mot samma. Okej, okay. Break Rashovski out of Bowling Brook. Ground team takes the transport bus, poses as guards and inmate and goes... Jag får bjuda in dig igen, Victor, för du försvann. Jag ska stå i majten. Du vajter i och för sig. Kolla, kolla på hans sms då, bjuder in. Nu, ja. Nu ska jag. Så. Fan, vad gött med heist. The prison break också. Nu. Vad heter din adress, Gustav? Sturmansvägen 6. Minst. Nu så. Joining. Ofta du är level 6 redan, Gustav. Ja, men jag har inte bara kört idag. Eller, ofta Victor är nu level 4. Framförallt. Det är sjukt. Det kan väl vara att jag har sprungit runt som jag var galning och bara skjutit ihjäl folk medan jag väntat på. Så nu är alla inne, Jimmy. Yes. Vad gör du? Jag ska ta en snus. Ja. Alla bara trog. Nu bara är vi äntligen inne och så bara gick alla. Yes, hello everyone on Twitch. Är det streamers eller Twitches? Nej, jag vet inte. Jag måste också pissa.
Och så avslut. Kommer aldrig bli något. Jävla heist. Jag ska bara dra en schack. Precis. Det var så här långt vi kom. Alla var liksom inne och då skulle Jimmy ta en snus. Sen kommer han aldrig tillbaka. Sen så blev det bara så här, du har varit idle för länge. Akut cancer. Sen gick säkringen. Precis. Och sen blev mamma och pappa arga för att vi... Rage för mycket. Ja, precis. Allt dog. Klas flippa och bara drog strömmen. Precis. Fan, det är vårfest imorgon. Ja. Ska inte ni gå och lägga er? Nio liksom. Ja. Oh, nice. Det är roligt då. Mm. Jag har aldrig kört sån här. Nej, inte jag heller. Jag är fan nervös. Man har alla olika uppdrag typ. Ja. Eller så jobbar man två och två på olika ställen och grejer. Ja, det verkar ju så. Det verkar ju vara två stycken som är ground team. Mm. En som är demolition och en som är flygpilot. Ja. Oh, nice. Ja, oh, ground team takes the plan. Är vi kvar? John. Vi är waiting on host. I am host on the road. Waiting on the road. Nice. Jävlar. Nu blir det heist, grabbar. Nej, jag håller på att knäcka Victor bra. Followers all over the world. Knäckte Victor sin kontroll. Nej. GameStop har stängt. Man, play. Jag gör en extra. Vi har det all covered. Eller så här, man bara ska ta en klunk. Ja, Lina så där. Nej! Så ställer ju den där. Ja, det känns inte så bra. Vad fan, blir ju nervös. Ser ni mig eller ser ni själva? Jag ser en snubbe, vi ser samma. Ja, det är jag. Jag har inget djur. Har du djur? Ja. Vad fan är vi andra då? Är det du som är blond asiat? Ja, faktiskt. Ni är asiat? Ja, du ser kinesisk ut. Du är inte vacker i alla fall. Har du sett jag det? Jag förstår varför du har det här hästhuvudet på dig. Oj. Jävlar! Där kommer smurfett. Det är bara jag som... Bröstål med någon som blir en bikini. Det är bara jag som tar det här seriöst. Alltså... Är det hela bikini bröstål? Jag gick och rakade den. Riktigt gott. Bikini vax. Men du kan inte ta bikini när man rakar liksom. Bro bikinilinje är ju det. Hur ser du? Asiatiskt du ser ut. Jag får fan om min gubbe. Din gubbe så var sjuk i huvudet ut. Nu kör vi. Jag säger, så lurar Fidde och säger att nej, det blir GTA hela natten. Ja, gör det. Alltså, vilket jobb att göra sådana här spel. Ja. Någon som vill ha fish eller? Ha? Fish? Det är bra. Det är bra? Ja, jag tar innan här istället. Så små snabba istället. Har inte jag gjort det här förut alltså? Just. Jag tror du säger jag gjort det alltså. Nästa drag. Är det Bellus lager? Lagerskålar. Precis när du drog på oss bombajackan. Kör. Ja, men den faktiskt. Köp 14 timmar till Tallinn. Den ser också ut. En till asios. Ja, med röd tröja. Det är lite sånt. Det går så här med Gladbox. Vad fan min näsa? Ingenting vad de gör egentligen. Det är så jättefint. Men vad fan är jag blond? Jag för mig hade brunt var. Gustav, du är också en asiat. Fan, asiat. Jag är asiat. Ja, det är du som är asiat. Ja, jag är asiat. Jag är han på tv nu. Gustav är det som ser lite snygg ut. Ja, jag vet. Jag bara, så äntligen kan få vara snygg. Jag måste köra OD den här ju. Nu ska vi köra plan. Ja, du får köra flygplan också. Ja, okej. Okay. Nu börjar med planes, då har vi buss. Ja, absolut. Victor såg när jag flög förut. Ska vi köra på normal eller hard? Nej, jag vet inte.
Vi kör normal, tror jag. Kan vi börja på normal? Är det mer pengar i barn? Ja. Mer XP och mer pengar. Nej, vi börjar på normal. Men jag ändå, vi har ändå checkpoint. Det är för mycket lösa. Ja, just det. Nej, men vi kör normalt. Eller är det någon annan som vill flyga flygplanet? Alltså, nej, du har sagt att du är bra på det. Ja, nej, jag gör också. Men om ni köp den Super Heavy Armor där för $480. Det kan vara värt att ha på sig. Jag kan ha Super Light Armor. Noob. Ja. Super Heavy Armor. Kör vi. Pucka! Blått. Bira. Jag tänker inte vara pilot. Det är ju som är sån här polska militär. Du, jag är ground team. Jag är också ground team. Är du, vänta. Gå till pilot, Gustav. Jag kan vara pilot, men om du kör planet. Jag tycker på joint team då. Ja, men du får vara pilot först. Mm, jag är pilot. Okej. Vad ska jag vara? Jag får bandana. Skit i armor, vi kör. Så. Ready. Ready to play. Vänta, jag vill ha en snygg kläd. Men det är ju inget som... Skit i det, du ska köra flygplan. Ja. Så då, vi kör. Ja, du sa att du kunde flyga nu. Ja, jag kan flyga. Bra. Ja, eller? Det är flygplan och inte helikopter. Ja, jag vet att det är flygplan. Jag kan flyga. Är det ni som är i planet? Mm. Vad är det för... Ja, men det är ett sånt plan. Jag vill helst vara ground team. Jag gillar att köra bil. Köra bil. Jag kör bil. Flygplanet. Men du hade ju inte kökort. Nej, det står over team. Pilot kan aldrig ha one player. Aha. Ja, då är jag uppe också och går backstreet. Så då? Jag är inte team fullt då. Ska jag också? Är det jag då? Så, nu kör vi. Okej, du är pilot själv. Lycka till. Ja, men det är... GLHF. Jo, men det är väl bara att jag ska hoppa in i planet. Alltså... Du har inga kalsonger på dig, smörfren. Du har byxor nu. Ja, fan. Sjukt. Jag måste tunga honom. Konstigt att se dig byxor då. Jag kan säga utan byxor nu. Ja, vem hoppar in med mig då? Fulltrimmad bil. Jag kan åka med det. Vem åker med min? Jag känner att jag är viktig, så jag behöver åka pansarbilen. Jag åker Interbilen. Intermilan. Försten dit då, Smuff. Försten. Helvete, jag känner mig nervös. Du är tjuvstartig. Jag kan vänta. Du kör på det i alla fall. Ja, du kör du. Ja. Nu kör vi. Oj. Det är livsfört att sitta och spela så och dricka. Skit. Din vägordning är bög eller? Din. Oj. Okej, så att vi kommer ha en shootout då när vi kommer fram dit. Ja, dålig vägordning, men det är snabb som fan. Jag körde in i 2 bilar på en sekund. Så att alla är beredda på det då? Vadå? Att vi kommer ha en shootout när vi kommer fram. Jag lyssnar inte. Nej, det är därför jag berättar det nu. Jag tar en Mac. Ja. Det är frågan om jag ens kommer dit, för ni åker med berg. Ja. De arga männen från bergen. Oj. Ja, jag vill ramla nästa på julen. Jajamän. Jag tror vi vann. Vi kör in i fontänen och grejer. Helvete. Hoppa lite. Fullt ställt. Jimmy, hur fan kör du? Jag ska bara upp över här. Snäggsmör. Jag genar så. Jag har blivit att tuta och svänga från tid. Jag har en annan tutan. Hör du tutan, August? Men vad fan hände det? Vad fan? Jag vill bara vara på rätt vägbana. Gustav, lyssna nu. Ja, jag hör. Den då? Ja, den är bra. Hör du den? Ja, den hör du också. Roger? Ja, precis. Gun. Roger is doing Gun. Det är Rogers headset. Hej Gustav. Fy fan, jag kommer ta av mitt headset snart. Så, nu åker du ut. Jag har ändå subtitles, så det är lugnt. Jag med. Jag älskar subtitles. Jag med. Jag har alltid subtitles på. Jag med. Vi ska upp. Jag får ta på en genväg. Jag tar en omväg. Mina genvägar brukar bli en omväg. Ja. Jag försöker. Jag känner också det. Shit, det här blir en riktig omväg. Jalla! Man tar igenom vänster bara. Bra, Jimmy. Mm, tack, det var ändå snyggt. Vi ska bara följa den här vägen då, typ, sen min vänster. Jag tror jag är på rätt väg. Vibration. Vänster! Barabatitsi! Oj. Vilket fint väder vi får på den här.
Ja. Mm. Solnedgång. Som att stopp en appreciate. Den bild Instagram en klassisk TPU där, titta på utsikten. ETP. ETP. Klassisk ETP. Det var min. Vem vinner då? Ja, jag vet inte. Jag hittar massa genvägar. Oj, en nej, skåp. Det här är inte genväg. Det här är, det är Bellus. Det är en trängel. Det är en bullotransport. Vi hittar dem i isfet. Ja, det är bra, det är ett bra isdrägg. Här är nog... Clear out. Här är nog folk. Yes. Vart är ni? Shit. Vi är framme. Vänta på oss. Måste ha vapen. Ja, vänta på oss, för det kommer bli en... Playa del Vagos. Det är Vatos som väntar på oss där. Det är Vagos. Gustav. Vatos. Press den för att equippa din mask. Va? Okay. Ja. Masken också. Ja, just det. Skullmask. Ja, förstör ett mitt plan nu. Jävla vad många de är. Det är outdame på detta, så det är svinligt. Man kan stänga av outdame. Och det var folk bakom oss också. Ja, nice. Ska vi ta oss genvägar så kommer vi missa hela fighten. Typ. Och det känns så himla bra. Får XP man döda? Där kommer det är en klassisk broms att bara köra in i någonting. Det är folk bakom oss, Gus. Ja, jag märker det. Är det? Mm. Jävlar vad folk. Nu är det många, är det? Det kommer massa jävlar, bilar. Kommer en bil. Fuck. Ah, jag springer. Det är hur många som helst. Ja. Tror fan jag har stängt av autoen också. Nu kör Baxter in i dem. Oj. Du sprängde Baxter sig själv, eller? Ja. Det är modigt av honom. Det är bara att släppa siktet och sikta igen. Jag vill bara säga, om jag dör så tror jag att vi förlorar. Ja, nu dog jag. Okej. Okay. Ja, du har kört. Jävla av folk. Team Liv. Nej, jag dog också. Ja. Ja, okej. Okay. Det är väl det, vi har två får över och bara. Sorry, det var mitt fel. Jag står där längst nere i hörnet. Jag kan gå hem om ni vill. Alltså, jag fick pengar. $160. Skönt. Bra, varför får ni pengar när jag står på hejs eller bögar? Vi tar av dina 40 000. Rustar dem när jag är 80. Hoppas vi inte behöver köra hela långt. Nej, det får vi se. Quick restart eller? Quick restart R2. R2. Port. Det kostar fan mer för mig än vad det ska. Kan jag köra den här gången? Än vad det är. Det gick inte så jättebra. Du ska ju köra pilot, för fan. Ja, jag kanske ska vara chaufför också. Är det någon som har en jävla bomb? Det är 100% mack på den bilen kan jag säga nu. Den är helt förstörd. Ja. Nej, jag får börja om nu. Ja, det är väl klart. Åh, jag funderar på att sätta mig på tak och sniper folk. Typ Bellus. Det är bara sikta in och så skjuta någon och så släpper man och så siktar man i närheten igen. Förklarar du just auto-aim? Japp. Det är bra, det kan behövas. Jag känner att det är bara en bil här. Nu kommer vi först. Ja, kör! Jag ingen bil. Vi måste vinna det här, Jimmy. Jag sprängde din bil. Jaha, det är inte så långt ifrån. Nej, men kom, jag har en fyrmannabil, kom. Jaha, då så. Kom. Ja, bra. Det här känns bra. Det här känns bättre. Ska vi försöka köra in den här gången, kanske? Kör inte på oss nu. Anders Sandvik. Kan man inte köra in? Jag måste ju inte parkera utanför. Nej, jag kan köra in. Bara om alla dör är det inte så kul. Nej, det är sant. Man kan, nej, men fan, vi är inte långt bort alls. Man kan skydda sig på något sätt också. Jag kommer inte ihåg knappt det. Man kan skydda sig bakom så här... R1. Mm. Ja, sticker bomb så jag kan... Men nej, det kommer ju folk bakom oss också. Precis. Mm. Vi skulle också kunna attackera på en bred front. Men vi är ju inte så långt ifrån nu, det är ju här. Nej, jag vet, jag sa ju det. Vad ska jag ställa med? Jag har inga sticker bomb sen. Jag ställer min bil här. Ja, men kör in. Eller? Ja, här kör vi. Nej, skitsamma, nu kör vi. Jag tror inte jag ska köra in. Ja, nu hoppar jag ut i farten istället. Nu ser alla mig för jag ligger. Jag har grenade launcher. Ja, jag har... Okej, vi måste klara området. Jag tänkte att jag kunde hoppa in i skjutplanet utan... Det ligger en granat eller någon skit. Okej, det här var rätt lätt faktiskt. Du är lätt. Okej, men... Okej, följ efter mig den som står bakom mig nu. Yep. Jag tar dem till vänster då. Kom in på, kan vi klara hangaren? Ja, nu kommer ju... kommer bilar då. Mm. Om någon kan ta sig tillbaka och täcka vägen där. Jag kan springa vägen. Bra. Jag har grenade launcher, kanske inte. Jag ska täcka bilarna. Nu, täck inte. Jag kör in bilen där. Jag spränger bilen. Jag kör in och slänger stickerbomb då. Det är som bara grenade launcher, gör ett bra jobb. Nu kommer en till bil.
Har vi folk bakom oss nu eller? Ja, det är folk utanför här nu. Mm. Vad är det fan i dag? Jag är ju död kan jag säga. Släng inte två där. Fuck. Ah. Ja, är det trångmål? Nej, man skjuter på mig. Fan, skjuter mig klart. Vi kör normen också. Fuck, jag dog. Jag dog också. Fan, jag var ju precis vid planet. Ska jag försöka ta planet? Gör det. Ja, det får nog göra. Alltså direkt bara. Jag kan köra in det dit så. Kör in och, kan vi inte bara köra in och bara ta hela planet? Alltså det står att man ska clear alltså, clear, you have to clear the area. Ett plan. Ja, klart. Slipper köra. Fan, det ska vara lite svårt. Det ska vara lite jobbigt. Det är bara skoj. Vi känner nog normen nu. Ja. Det är bara att du måste det köra Destiny 28, vet du. Det kommer bli kul. Tänk om du får fightbringa. Jo, kom igen nu, Smör. Det kommer bli kul. Kör Volt och Glass, vet du. Och Prota igen. Med träning till Light. Det ser ut som så här polska, liksom. Försöka sola, vet du. Jo, det får fan, ja. Jag är inte nöjd med mitt val och jacka, alltså. Vart är min bil? Där. Ja, hoppa in i min bil. Ska vi testa att köra in och ta planet? Så, nu kör jag. Let's get this done. Så rakt in i bara. Yeah. Jävlar vad snabb den var. Okej, jag förstår att du hade lite problem med att köra den här. Skaffa elbilen. Det blir bra väghållning. Mm. Bra väghållning har du inte det. Men den är så jävla tung med väl det. Den tar mycket stryk. Mm. Det är så. Ska vi bara köra in och tanka eller ska vi försöka köra in? Kör in och försöker ut av planen så ja. Skjuter vi de andra. Absolut. Om ni går. Det är ett bra ställe vi kan gömma oss lite så man kan bli skyddad. Oj, det var en sån. Ja, jag går ut. Det är farligt. Aj, jag ramlar. Aj. Skjut mig. Okej, okay, är någon kvar i bilen? Nej, jävla kött kan vi inte ha. Dör. Jävlar. Jag tänkte min bil. Ska jag testa att ta planen nu? För jag är vid planen. Ta planen. Ja. Vad fan. Victor död. Mm. Alltså, Så. Ja, jag har tagit ner fem nu. Ta planen. Jag tar planen. Kom igen. Bra, kör ut. Jag försöker. Jag vill inte starta. Jo, nu så. Kör nu. Jag tar bilen och sämtar upp det. Fuck. Man behöver nog inte döda alla, tror jag. Nu är det jättefullt på. Fuck, kom igen då. Skulle inte du kunna köra plan? Vad säger du? Jag försöker köra över saken. Det är så jävla fullt på landningsbanan. Nu så. Take off. Är ni med i planet allihop? Nej, för fan. Nej, jag tänkte bara, fuck. Är ni med, plocka upp mig? Ja, här är jag. Ja, hoppa in. I don't give a fuck. Skjuter du som fan eller? Jag skjuter som fan. Jag ska se om jag får någon. Alltså, det är väl inte många kvar på kartan sen. Det är bara han, ta han. Ja, det är ju fler. Kommer ännu fler. Plocka upp smör, för då kan vi inte bara plocka upp honom och sticka. Jag står inne i den här hangaren, här kan man ändå hänga sig rätt bra. Det kommer ringa bakom mig. Men plocka upp smör, för så måste jag kunna sticka det. Jag tror inte det går. Kom in i hangaren här. Nej, nej. Här kan vi... Kommer de inte bakom oss, tror jag inte. Men hoppa in en gång så vi får se om det... Ja, vi måste döda alla. Ja, det står där nere, clear. Vänta på att de kommer fram här. Plocka dem även efter det. Mm. Jag kan ta vänster. Jag tar vänster och höger. Jag tror att jag får komma tillbaks till er sen. Nej, men åk iväg med planet passet. Ja, jag vet. Men jag tänker efter jag laddat det. Åh, nej. Jag dog. Nej, jag har kört. Är kört då? Ja. Får ingen då? Nej, alltså det är två liv. Mm. Det är två liv. Mm. Men där inne, vi kan... Ja, alla bara kör in i klart och tar ut planet och så bara står vi där inne. Och... Ja. För då får man inte ner i ryggen i alla fall. Då kan man bara stå och skydda sig. Ja, Gustav, du kör då. Vad säger du? Kör du. Ska jag köra? Ja. Är det två? Springmord. Eller... Är det två? Mm.
Han kommer en bit vid en flygtur ändå. Du bara snack. Ja, jag vill göra. Vad skulle du göra då? Jag ligger och glidflyger här medan ni... Ja, jag vet hjälpa till. Du får sänka hans katt sen. Jag får $1,000. Nej, men fan, jag kan gärna hjälpa till. Men det var ju asvårt att starta för att det var massa filer. Nej, men skitsamma. Jimmy får välja sen vem som, hur mycket folk ska få också. Att ta allt själv. Det kan, man kan göra det. Jag behöver fan pengarna. Det har kostat mig $80,000. Kan man skjuta honom och ta pengarna nu? Eller om man lånar, kan man döda honom på riktigt då? Ja, det funkar. Glasflaska på barnen. Precis. Team Life 1. Det är sjukt. Men då är jag på har då? 0 typ. Ja, det är säkert. In i hangaren. Kan vi köra in i hangaren bakifrån? Ja, vi provar om vi kan köra in i väggen. Ta dem med. Där är ju folk. Då ska vi döda. Men ställ bilen i hangaren. Ställ bilen. Ja. För det. Inte framför. Ja, men jo, för nu har ni ett skydd där. Jesus. Ja, det är en här inne. Jag tycker en shotgun i nille. Ja, jag också. Kan de försöka typ så här gå ut lite och... För att jag skjuter ju direkt. Okej. Då kör vi. Det kan vara så att det går sönder nu det här planet då. Skitsamma, vi provar där. Jag tror vi får rensa lite först innan jag tar planet. Ja. Faktiskt. KNL-16 alltså. Men om vi parkerar utanför den vi åkte in med bilen den vägen nu. Du om får vi går inga där pengar längre om ni... Spelet bara, ni är för dåliga. Vi kan inte lägga mer pengar på det. Det är ohållbart. Restart. Det var fan rätt svårt. Det är ju första steget också. Mm. Mm. Det är fan 4 steg. Finns det någon bärs kvar där? Jag har fan 7 bärs till också här. Ja, jag har också mer. Alex kommer om lite stund också. Nice. Jag tar en shotgun på mig direkt. Jag funderar på att köra grenade launcher. Akta det vid planet bara. Ja, det är klart. Var jävligt försiktig bara. Mm. Det var fan svårt. Nu finns det inte en bil längre. Nej, för den sprängde nog fan jag, tror jag. Ja, nice. Ja, vänta. Nu får vi ta en sån här Bellus-skodan liksom. Nu tar vi den här jävla sunkbilen på nu. Ta någon sunk. Jag kan inga. Det är ju inte långt du ska liksom. Får vi polisen på oss här så är det dumt. Oj, hon tog tillbaka sin bil. Och jag sitter i bredvid. Nu... Nej, jag har också Porsche. Kör. Nu är vi 4. Var är han? Nej. Ja, det var han. Var är han smurf? Här är ju, kör jag! Uff. På den säkerhetsbältet. Kör ett fel håll direkt. Okej, nu går vi in guns blazing. Varför fick jag köra gammal jävla... Därför du tog över den och knuffade ut mig. Och bara, nej! Så att fyra bilar. Alla ni fick såna fina bilar och så. Fick du det här. Jag älskar också man det. Man får vad man förtjänar. Ja, jag känner. Jag har ju dött direkt hela tiden. 4. Maskerade tungt beväpnade. Ska jag köra? Ska jag ställa mig utanför igen? Ja, gör det. Okay. Ska jag köra in? Nej, ställa ställ här så går vi den samma väg som vi körde in förra gången. För det var ju några folk där, va? Så plockar vi dem först. Ja. Kör vi. Men ni har ju bara light armor också, tror jag. Ja. Ja, jag också heller. Så vi är tåliga. Så ta det lugnt, ni som har light armor. Ja. Jag funderar på att ställa mig på något berg och snipa, va? Ja. Jag kan stå och snipa lite. Akta rygg! Ja, 2 nere. Jag kollar lite, det kommer fler bilar bakom nu. Jag står kvar här ute där vi går in nu. 3 nere. Har du... Nej, jag dog. Ser du bakom hangaren där? Han wasted. Någon är till vänster innan hangaren. Ja. Sen kommer det vara en inne i hangaren också. Nu kommer bil. Jag tar dem. Jag tror det här är mer effektivt än att... Har någon en granatkastare som kan så här cleara lite på banan? Ja. Kom in! Ja, jag har också en. Ah! Den dog jag också. Ah!
Fan, vad svårt. Ja, sjukt svårt faktiskt. CP-svårt, ja. Men fan från alla håll. Jag tror man kör sniper och ja, men jag stod på bron där, det var ingen som var där. Men jag tror att det effektivaste är om vi gör som vi gjorde nu. Men kan vi inte köra upp där på bron och försöka komma in bakom då? Ja, för där jag var ingen bakom mig. Står det sniperar typ? Ja. Så låter de komma till oss. Den bron där framme alltså. Nej, det är precis där. Jag stod på bron till höger. Ja. Restart. Restart. Fort som helst. Nej, men jag försöker komma in bakom istället om de inte... Har ni några snipers? Kan vi stå långt ifrån? Jag har snipers. Det enda jag har är typ en compact rifle och en SMG. Då står vi får vara mer försiktiga när vi går in. Så sniperar de så kanske de kommer till oss. Så kan, De verkar ju som att de kommer mot Men jag kan ta snipers. Så ta några snipers, några tar dem med close combat. Nu har jag min bil tillbaka. Gött. Fan gött, man får kämpa lite. Alla bara springer till höger bakdörr. Alla bara, det här vill jag sitta. Det här är bra. Det är sätet med massage. Han är grabben med sjuk. Jimmy har installerat Nestor i... Jajamän, vad är Nestor? Det är fåtölj. Jimmy Nestor. Jimmy Nestor. Det känns som en möbelsnack här redan. Sånt jag kommer att köpa till min gaming... Jag känner mig lost. Gamingrum sen för 20 bara. Kör upp till höger här nu då. Ja, här stod jag förut. Vi ställer oss här. Ja. Här på bron var fett bra. Vi kan ställa min bil typ där. Ställ den så vi kan ha den som skydd. Ja, i och för sig. Jag kan ställa den som skydd. För den tål mycket. Kan dö eller? Trycker man R1 så skyddar man. Det är någon i min bil. Jag kör också snabbt. Ja, det är jag. Ja, vänta. Kör snabbt nu. Ja, jag täcker den här kröken här. Fast det är jävla sniper. Vad fan är bra. Jävla spanskvitter alltså. Ja, men jag dog. Fan också. Va? Hur kan du dö? Tar inte det skydd? Och kolla, här uppe kan man ju stå och ta dem allihop. Ja. Du har ett hagelgevär så jag tror att du kanske är bättre om du inte står där uppe. Har du bara ett hagelgevär? Ja, jag har en pistol också. Men jag tar ju de här som är här. Det är CO2. Nej. Är det någon som är död eller? Men det kommer ju fan. Nej, jag har dött en gång men jag har ett liv kvar. Fuck, det slog mig att jag inte har så här fyllat min ammo någon gång. Okej, men nu har jag en SMG. Fan vad mycket. Kommer bilar bakom oss nu snart. Shit, jag har inte jättemycket liv kvar heller. Take cover. Oh shit, kommer det bil framifrån? Fler bilar, ja. Åh! Jag skjuter granatkastarna. Ska jag försöka dra om planet eller? Kan han stanna med bilen? Nice, han dog. Jag försöker dra om planet nu. Fan vad mycket folk det är. Opening. Det är fan folk bakom mig nu. Ja. Kom igen. Där är en jävla. Vi har koll på vägen där fortfarande, så det är lugnt. Ja, jag, fan vad folk det har. Okej, det var en dum idé. Jag kommer dö nu. Nu dör jag. Nej, nu dog jag. Fan. Han gick ändå bra nu. Fan, det är skitgött att stå där uppe alltså, för de är ju alla upp där. Faktiskt. För det går ju liksom att ta... Ställs på bron där och så bara kötta. Men har man till och med skydd där då? För det kändes ju som att... Men vi ställer jag kan ställa min bil bakom där. Ja. Men ska vi inte köra upp till om alla kör en bil? Ja, det är inga... Ja, det går... Ja, vi snor varsin. Bara snor varsin och så ställer upp den på bron och tar skydd bakom bara. Här är två. Bara om inte spränger bilen. Man kan köpa armor emellan här på... Här tror jag. Jaha. Ska jag se. Fan vad svår den här var. Sjukt. Det är ändå 4 pers. Eller så är vi bara dåliga. Ja, men det kommer folk runt om hela tiden ju. Kolla på oss, vi ser ju inte skitbra ut. Jag ser ut som asiat och... Ser inte bra ut. Det är fan sjukt. Rent bra. Skenet bidrar inte alltid. Men det är kul. Okej, jag kör fram min bil längst fram då. Gustav, hänger du med mig? Okej. Så snor de varsin bil. Skötta rätt nyligen med shotgun. Det var som att det var snyggt där så bara. Ta en jävla Mazda typ. Oj. Åh, vilken trött bil. Kände också det här. Dör du axel just från mig så är ingenting. Är det en Mazda MX-5 något jag har fått tag i? En jävla gammal familjebil.
liksom inte köra över någon nu bara. Ja, jag funderar på att börja med typ. Okej, vi... Är ni uppe nu eller? Vi har ju... Jag väntar tills de ser oss. Ska jag ställa mig bakom eller framför bilen? Jag kan dra en... Ställa i framför. Jag ska haft en jävla RPG. Jag har inte köpt det. Säg till när jag så skjuter jag första huvudet här. Vem siktar du på? Han till vänster. Eller... Grå tröja. Ja. Ljusgrå. Tar han med randy flannel. Röd huvud. Yes. 1, 2, 3. Skjut! Boom! Bra. Boom. Två nere. Skjut med huvudet. Tror du att han tittade? Mm. Bra, stå bara här nu. Det kommer komma bilar nu ner, så någon har koll på vägen nu. Har du... Kommer bakom oss nere nu. De kan komma från andra hållet också. Kan de komma från båda? Vänta, jag tar min bil och blockar på andra bilar på vägen framåt. De kan komma från båda hållen på bron där. Jag går på dem i mitten. Ifall bilen så kan inte bilen köra upp här. Ja, här nere. Du bara släpp siktet och sikta igen så åktar det. Inte med sniper va? Inte med sniper, nej. Ja, jag håller koll på dem i bilarna. Ja, ta bilen. Jag tror att alla håller koll på dem i bilarna. Jag håller på. Det kommer en massa folk här nu. Mitten. Ni som inte har något, jag tar dem i mitten bara. Så. Nu är jag funk. Containern höger, två stycken. Boom, en nere. Kommer fler bakom oss nu. Ja. Jag kör sniper. Det här känns effektivt på något sätt. Ja, det här blir bra. Det känns jävligt bra. Bra. Det kommer ännu fler. Bara ta det lugnt. Ska inte sagt något. Road left. Helvete vad bilar. Det kommer flera bilar nu. Det är inte så att de fortsätter. Eller på bron. Eller på bron. Jävlar, nu sprängde de här. Jag tar ju bort från bilarna för helvete. Ja. Vänta, vi har fortfarande båda liven på det. Ja, jag sköt ner bilarna. Ja, det kommer en bil här nu. Ja, vi är bakifrån. Sinkar han lite. Kommer en bil? Jag tar han. Ja. Uff. Nice. Bakom oss. Nu är inte mycket Johan. Bil vänster. Vad fan är han? Ingen bil va? Någon jävel som gömmer sig. Jag får byta till snipen. Det är ju jävla massa kvar. Okej, mitten. Mitten kommer mitten. Jag tar sniper. Ja, jag har också sniper. Två mitt, en nere. Aj, de skjuter på mig. Två nere, en kommer upp. Headshot, boom. En nere. Så, nice. Nu är det nog klart snart. Han död. Det kommer en bil. Bil kommer till... Jag tror höger. Du kan sätta i planen snart. Bil kommer till höger. Ja, ska jag ta planet? Jag tror det. Ja, jag går mot planet. Täck mig. Jag dog. Viktor dog. Nej. Nej, det är en gubbe kvar. Det är en bil kvar. Jag ser han. Ja, ta bilen. Jag tar bilen. Gå mot planet. Till att inte dö nu. Jag hoppar in i planet nu. Jag ser bilen. Ja. Han har problem. Ja, jag skjuter honom också. Mm. Kontakt. Kommer bil. Jag tar den med grenade launchen. Jag dödade en. Föran dödade jag. Ja, den andra. Okej, jag sparar. Det är klart. Alla är klara. Alla är redan. Collected duellen. Vi hoppar in i min bil va? Men vi ska in i planet va? Nej, det är bara in i planet. Ja, här ska vi. Hoppa in i bilen va? Bra jobb, boys. Bra, jag är i luften. Yes, vi är i bilen. Jag hoppas jag är i luften. Jag vinner. Jag har fågelvägen. Det är bara första steget också. Det är fan svårt det här. Men vadå, så man har bara två stycken liv på hela heisten? Nej, det är på första steget. Sen får vi väl två nya då, men... Ja, jag har ingen aning om vart jag ska, men... Nej, det var att lämna airfielden. Det kanske var första steget totalt långt. Use the interactive menu to spectate other place on well on the heist. Om du stannar på någon säker plats, typ. Ja, det är ganska säkert. Så kan man interaction menu. Så dör vi nu. Ja, jag känner det. Wait for the pilot to deliver the villain. Ja. Man ska kunna späcka han på något sätt. Ja, det är Gustav. Vi står här. Interaction. Interact.
Det är inte hur man späckar. Nej, kanske inte går. Då är det någonting. Inte. Jag ska inte dö. Jag vet inte. Oj. För att lugna dig. Kör frog i bergen. Jag tror att punkten kör däcket. Kom igen, Gustav. Ja, jag försöker. Han är inte stått. Ja, jag ska ändå bort. Håll koll på min if. Jag går ut och spränger bilen nu. Vi går ner, Lars. Vi är om det från början. Det var mörkt i det här. Sover vi taskigt snart? Det tror jag inte, men det vet jag inte. Det är möjligt att försöka just han, så är lite trött nu. Nu ska vi se här. The power of love. Om vi nästan måste köra en buss eller något. Ja, vi ska stjäla en buss tror jag. Ska vi stjäla något av dräkter. Så ska vi göra en heist. Ska flyga under bron? Ska flyga under bron? I'll dare you. Fy fan. Klarar du? Nej, jag är inte framme. Jag flyger under bron här nu. Känner ingen press. Nu måste jag göra det bara för att jag känner. Tvångstankar liksom. Ja. Om jag dör nu, blir ni arga då? Therese är slut. Jag måste ringa Therese. Jag måste göra dåligt. Finns det svara? Jag måste göra dåligt. Så ska jag, vi hoppar nog det. Ska man det var ju sjukt kul. Vi fastnade när stenhårt i det. Nice. Jag skickar precis. Vi ser vad han svarar. Här kommer det bli förbannat. Jonas sa som, jag har fan tagit ledigt, vi skulle ju festa. Jag bara, vi får dra lite en stund, bara ta en öl typ. Jag tycker det luras lite. Nu är han i hangaren, det lever development with the hangar. Kom igen nu, men vi kanske borde varit där ifall det är fiender där. Det är som det är ni ringer mig. Jag var ju nästan bara, nej fan jag somnar så ligger jag med sängen. Nej, lägg av. Nu är jag på väg. Jag ska jag bara på väg. Gustav, klarar du själv eller? Ja, det tror jag. Jag hoppas jag. Nu ska jag till hangaren va? I have contact. Örnen har landat. Örnen har landat. Oh, dö, han är ändå där borta. Det är sjukt. Vi är längst upp på hela kartan. Ja. Så jag hoppas fan inte att det är... Hoppas du vill åka dit. Motstånd här. Det är kul att det bara dyker upp 40 gubbar. Yeah, vi står och tittar på utsikten på andra sidan stan. Ta en timme för oss att åka dit. Well, this is nice. Vi klarar det, grabbar. Ska de inte utöka den här mappen ännu? Vet inte. Eller var det bara riktigt? Vem kör? Ja, ska vi se vad han slår. Nej. Jo. Vem fan kör? Fan också. Ja, det är Victor som kör. Jag blåste för många gånger så han tror inte mig. Oh, vi klarar. Nice. Setup. Vi kommer få skit och lite. Jag fick silver. Jag fick guld. Ofta kanal 6 fick klart nu. Om han körde planet. Ja just det. Jag sköt också. Jag fick 15,000. Jag fick också hela vänstra planken. Jag vill bara. Jag får inga pengar. Det är 15,000 också. Ja, jag fick 15,000 på det. Varför får inte jag något? Jag betalar 40,000 för uppdraget. Ja, du är ju hosten. Du får. Vi kan rank upp också. Du får väl precis. Du får väl bestämma över hela. Ska aldrig med hosten. Allt bestämma hur mycket folk ska få grejer. Ja. Hur många procent. Nu ska inte få ett skit sen. Jag får ju fan ingenting. Hello guys. Welcome to the Baxter stream. Men nu är vi stenhusbarn tonight. Hur många viewers? Noll eller? Noll. Hello. Please follow. Please. Subscribe. Maybe. Donate some money. I'm going to stenhusbarn tonight. I've already destroyed my wallpaper. My wife will kill me and yes. My son. And I haven't fed the cats. The cats will die and I have no... I am currently killing cats by not taking care of them. Fuck cats. I need help. Loading screen, eller? Ja.
Oh, tre viewers. Ooh. Hello mates. Welcome to the black screen. We're doing some heists. Yeah. Fuck you, we don't want you here. I'm with the horse head. Det är lite Fantastic Four ändå, eller? Please follow us. Your personal vehicle will be destroyed. Mm. We're going to a Swedish nightclub tonight. Yep. Vad ska vi göra nu då? They're gonna wait for SMS. Vem tar min bil? Han ska fan betala böter nu. Ska ringa försäkringsbolaget. Det var jag som bara... Försäkringsbolaget. Vad händer nu? Insurance. Åh, 20! Hello guys. Dina köpta följare eller? Nej för fan. Hello guys. We do some heist. Sa inte att det var Swedish nice. Popstars and guys with beard. And we're really good. This game. Jag får paja nu, får du paja nu? Some beards eller beards. Min bil gör det. We're drinking some American Blue Ribbon. Cheers. Alltså om de som kollar borde ju vara svenska. No, we're drinking... Hey bro. Swedish beer. We're gonna talk some English because I know you want it. Är vi klara med det? Ja, alltså nu kommer ju flera. Alltså, man gör jag får ringa igen då. Innan. Nu förbereder vi ju, så vi stod rätt bra. We has completed the final heist, step one. And we're gonna do one more. Men ska vi bara vänta nu? Ja, så ska jag få ett sms typ. Fan sjukt att bara gå från 0 till 20 följare. Nice. Var du inne på eBay eller? Nej. Jag måste kolla upp chatten. Jimmy, nu står du still. Kör den. Har du inte kollat chatten en enda gång? Nej, jag har inte gjort det. Request job. Nej, replay heist. Nej. Inget. Jag har ju väldigt bra... Ni kan köra. Jag måste ta ner mina viewers här. Okej, jag tar din bit då. I'm just gonna go into the Twitch app. Please write a comment in the section below if you want us to do some more heists or if you want us to just have fun. Like Swedish boys. Heist Hitler. Om jag fan fel headset. Swedish boys. Do you want me to do Baxter with 2x's or 3x's? 3x's. Nej. Går med Lester, ringer han eller? Jag lägger på. Har vi svarat inte nu? Don't kill me. Ska man svara eller? Sorry. Kolla, 20. 14, fan också. Byta tappar du? Tappar du 5 stycken? 6. Eller 6 stycken. Var det? Ringer han eller? Hey guys. Incoming call, Lamar. Lamar. Ja, det är inte, det är, vi kan trycka på X i och för sig. What heist do you want us to complete? Please write a comment. Fuck. Vad är det där? Nu pratar han med dig, tror jag. Ja. Ja. Och så säger han, och sen så kan du göra hans uppdrag typ. Replay. Vi kan göra det då. Tillsammans. Men du, måste jag dra till min lägenhet igen eller? Jag har inget hår igen. Fan, för gäng som skjuter på oss nu. Det är den jävla Agve. Ja, jävla Agve alltså. Nej! Kom hit din lilla grönsak. Nu har jag noll följare igen. Jag dog. No. Svällde oss båda. Och mig själv. Det är för att det inte händer någonting. Ska vi, men du, nu har du... Heist leader. Nu kan du köra hans första uppdrag också. What the fuck are you doing, man? Fast du kanske måste kolla på... Continue next step in... Kan vi ta och eskalera? Nå, noll. Ett kalera. Vet du vad? 20. 14, 0. Ja, men jag är på väg mot 0. Jag var för ointressant. Har du springa mot mig? Du sitter här. Jag ska snurra en brandbil. Är du en gammal gubbe? Är inte du med på heisten? Hej! Jag tror du är på andra sidan den här... Kör runt den här runda... Kolla. Jag blev dödad av Agnes. Ja, men inte han igen. Han är ju... Jag hade ju tagit fram eskalera. Ja, men jag hade ju snott. Jag hade snott en jävla transferbuss. Jag snuten efter mig. Jag trodde det var snuten som var det. Mm. Just det. Just det. Den tror jag på så mycket jag vill faktiskt. Det är ju rätt i. Nej, men jag har en eskalera här, Victor. Vänta, jag kommer. Det här eskalerar. Hjälp mig med snutarna. Sätt upp. Nice. Intrifon. Tryck uppåt. Are you sure? You will lose. You need to pay to lose. You want to level. Oh, well. Right. Fuck that. Jag vill inte vara host. För jag har bara massa pengar. Fan, jag ska ta 100% av alla pengar sen. Fan, vad kul är det va? 700 000 dollar. Jag måste läsa på vad det är. För jag tror fan man kan... Ställa få ringer.
i min. Because of a girl. Alex. Alexi. Because of the girl. Alex. Hallå. Hello, Alexi. Alex. Går inte höger nu. Kolla höger. Alex. Nej, det bra, Gustav. Bra jobb. Och så rakt fram. Med pilot. Mm. Höger nu. Mycket bra. Mycket bra. 100%. Play. Fan, jag måste köpa ammo. Ah, jag glömde köpa ammo. Jag med. Jag hade ju sagt healing ju. Har du någon följare nu då? Jag hade 20, sen 14, sen 0. Ja, vi ska, man har pratat om dem då. Nej, då blir man av med dem. Ja, för jag tror att det bara blir så här. Folk tycker inte det är nice liksom. Nej, I'm ready to play. Hallå. Hej Alex, hur är det? Polisjävel. Karneval, ska vi vara monster eller? Jag fick ju en tråkig. Hello guys all over the world. Hey, vad fan är jag? Har du några nu eller? Nej. Jag har pratat med mig själv. Värmer upp. Karneval. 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 Halv tio. Fan, jag gillar att vara, jag gillar att vara lite så. Det är ändå mitt trademark att jag är lite kam. Jag får säga det själv. Jag har en rebel. Kan vi lämna ditt rum så här imorgon, eller? Hallå, hallå. Hallå, Alex. Det finns bira i påsen där. Sen finns det fish om du vill öppna med fish. Påsbira är den bästa biran. Påsbira. Just det, jag får lösa glas där. Fish. Ja, just det. Fish. Jag ska fixa ett glas där. Ni får ta en fish innan heisten då. En heist fish. En fish heist. Vad är det ni kör för någonting? GTA. GTA. Yes. Hello followers, Alex is listening. He's really famous boy from Spekulat. Eller smukt som alla andra kallar han. Ja, okej, ja. Sitt med såhär, Christian. Ja, det är många som har kört det. GTA alltså. Ja, jag köpte det igår. Lönen kom så bara. Då är jag klar. Värt. Hello. Vi har sagt länge vi skulle lira ett gäng typ. Hello viewers all over the world. Ja, ja, ja. Det är lite som ölglas. Lite som ölglas för guds skull. Vill du ha något sånt? Nej, jag tänkte... Men det finns ju den stora inte som kanske. Nej, men jag kör. Jag tog med en egen stor. Men du ska få säga skuldbild till nästa gång. Kopplat upp alla fyra. Vad fan ska jag göra nu då? Jag vet inte. Är du singel nu eller, Alex? Jag vet inte. Jag är på. Om du menar. Jag vet inte lika med jag för tillfället. Hello followers, please join us. Alex is here, he's a Swedish cop. And we have a pop idol and a bearded man. And we have a smurf. And we have a bearded man. Är man. Redo eller? Jajamän, det är ni som inte är redo. Jag är inte redo. Ready to play. Fan, nu har ni liksom så här beställt att ni ska masker och skit. Man känner att jag var... Alex, en snabb fish. Snabbfisch. Jävligt snabbfisch. Vad har du varit glad, Jimmy? Ja, jag tror det var. Jag gör en sån här så. Ska vi åka motorcykeln nu, eller? Thank you. Fishies? Ja, visst. Hashish. Förra gången vi delade med honom. Jävla sjukt. Viktor, du är lite... Nej, det är bra. Asså? Ja, det är det. Det är fan sjukt. Hur jobbar man där? Jag åker med min egen bil. Ja, jag ser det. Det är bra axel den bilen nu. Nej, jag hänger med. Nej, det kan inte. Balma Titsi. Det är jag som kör den här bilen. Ja, fan. Okej, jag hänger med motorcykeln då. Jag bara, du. Du kan hoppa i nu i en backstage. Nej, du har fan tagit min motorcykel, Vicky. Jaha, okej då. Jag hoppar in. Vart ska vi? Jag vet inte. Ser du Oilers-färgerna på bilen? Ja, jävla gött. En Oilers kör en interbil alltså. Nej, men. Fan, det ser ut som skit sitter riktigt obekvämt. Fy fan vad högt. Du ser jävligt bra när du gör. Gustav är riktigt fet i den här bilen. Vart ska vi då? Helt bil. Låter ingenting. Det är fan helt sjukt sinnessnabb i axel. Ja. Ja, den här bilen är ju dröm alltså. Nej, jag är ju kör. Jag hatar att köra gött sitter vid. Ja, nu får ni ta en... Det är baden igen. Skål, eller? Skål. Skål. Du får ta nu och sluta köra. Ja, absolut. Don't drink and drive. Nej, det är dumt att någon åker fast liksom. Ja, inte samtidigt jag var. Tre stycken än så länge. Och bara man inte gör det samtidigt. Ja just det, polisen här nu. Fan också.
Det är kört. Vänta, är du polis? För gömma koksen. Shit. Nice. Gömma kolan. Mm. Du får kolla upp mitt register. Kan inte du ta bort sånt? Nice. Kan du ta bort register och sån skit? Nej, tyvärr. Pan också. Du kompis, kan du... Kontrolla allt elit. Vad har du packat upp lite i systemet? Jag har mycket i garderoben. Gå med och dra en lina sen. Ska jag knulla med lina? Då kommer du få följare. Jag vill bara... Det hade varit sjukt. Jag hade, om jag fick 1000 följare hade jag låtit henne göra det. Nice. Hade hon, vänta, jag tror inte det. Jag tror du hade gjort det för 2 följare, men frågan är hur många hon hade gjort det. Den här gången när Jimmy ramlar in i en dam. Hur mycket följare han skulle få? Nej, det vet jag. Det var den senaste han har. Dra en lina på lina och sen sätta en lina. Och sen sparka lina. Du kommer på lite sig. Kör du full gas, Victor? Ja. Nej. Är du säker? Motorcykel är snabb. Är det en moped ni har? Håll inne knappen lite. Är det en kör du fullt? Det är ingen batti. Det är din pappa nu. Vänta, jag kanske ska sakta ner lite då för att vänta in er. Men va? Det är ingen batti, va? Det är min batti. Är det en batti? Det är fan bara batitsi. Fan vad slö. Gasar du inte fullt? Jag trycker verkligen max i botten. Det går jättelångsamt. Ja. Det är en Piaggio där. Kolla den här, nu släpper jag den. Ja. Du drar inte ens den här Corollan där. Alltså, vet du, Smurfen, ska vi sätta igång eller? Ja, just det. Jag antar att vi liksom får... Han flyttar på sig den här jävla bilen. Så vi måste... Ja, jävlar ja. Den här helikoptern. Vänster. Vänster, yes. Ja, du får svänga när du kan sen, Victor. Ja, shit, jag ser dem på kartan. Han kommer, du kommer möta han i korsningen här framme. Ja. Okej, okay, då tar vi honom. Jag vet inte vad hans bil är. Men vad är det vi ska göra? Vi ska kvar den. Hoppar du? Ja. Nu gör vi det här. Snygg hopp. Ta bussen. Vad ska vi göra? Jag tar den. Jag hoppar in så. Bredvid. Vi tar honom. Jag skickar ut han. Det är du som kör. Okej, okay. Vad fan ska vi? Jag vet inte, bara kör. Hoppa in. Lose the cops. Nej, ta din mot. Det är en helikopter och grejer efteråt. Hur fan ska vi klösa under den? Vi skjuter. Den här är lätt, tror jag. Den här är ju trött. Oj, det var tjockt här. Snyggt. Ja, bra att ta. Vad fan händer nu? Det kom civilpolisen och ställde sig på mig, kan jag säga. Bara Barabatiti. Lose the cops. Lose the cops, eller? Take out the serp. Errol, nej, ni får skjuta ner. Ja, just det. Ja, okej. Jag följer med dig som din personliga liv. Hänger du med mig, Gustav, eller? Jag sitter i Storfältbilen. Tänker att jag försöker ta koll på förföljare istället. Jag är rätt körd, kan jag säga. Bra mot. Varför tog du mot? Jag råkade ramla ut i bilen. Det var inte bäst. Jag tror det drar till sig lite. Nu kommer jag dö. Vi drar lite av frågan. Han har vi noll teamlives kvar. Jag har stickerbomb så jag löser. Är en god bil eller? Vilket? Victor. Aj, magisk. Snyggt jävel. Förlåt Alex. Ja, det är lugnt. Men ja, precis. Hur känner du inför det här? Jag missar dig. Jag känner att jag vill åka den där helikoptern. Ja. Wow. Lite fel prioriteringar här. Är det rätt patoset som kickar in nu? Eller är det... Ja, jag är död. Okej, då är det kört att köpa. Men fan, du måste köpa ammo. Men vadå, ska vi plocka ut den? Vem är det som har helikopter granater? Måste vi ta. Ja, men då måste ju någon som har granat eller... Ja. Jag kör du har väl en rocket eller? Ja, om jag har några skott. Okej, men då gör vi samma upplägg som förra gången. Jag tror du kan köpa nu. Jag och Victor försöker ta bussen. Mm. För vi har sämst ammo. Jag tänker ju byta inte... Jag tänker nog inte ha motorcykeln. Vadå? Buy ammo L3. Ja, just det. L2, fort. L3. Det kostar en jävla massa. Alltså? Ja, om man har mycket vapen. Men hinner vi inte om att det är bra? Nej. Var det hon var söt, Alex, om du var det, eller? Ja. Är det slut? Nej. For real? Nej. Det är jobbigt nu, om vi säger så. Skit i det, bara. Jag kan vara med dig då. Ja, det är bra. Nej, vi är ju inte officiellt ihop, så att... Vem tog en jäkla motorcykel igen till mig? Du valde det innan du fick börja. Ja, då får någon hänga med mig.
Jag hänger med dig. Vänta, jag vill inte åka själv. Det är fett tråkigt. Men ska vem ta bussen nu? Vänta, Jimmy, är det inte bättre om du, jag kör, eller för jag har ingen ammo typ alls. Ah, ja, du kan köra. Ta den här traktorn där. Sitt inte där bak och ser dum ut. Hoppa på, så. Vad fan, har du bara två sits i din jävla elbil? Ja, jag vill ta en annan. Men det är ju fan i min Bugatti Veyron också, var det två sits. Ja. Den är fan inte snabb med det. Fan, jag borde ha tagit min Kurma egentligen. Det här är ju en moppe typ, den är ju verkligen... Men jag vet inte hur ni kör, luta som... framåt, alltså ni kör ju konstigt. Luta framåt. Jag lutar mig framåt. Du får också göra det. Ska jag röra framåt? Du ser ut som du trycker han. Jag ser ut som Gollum. Du ser ut som du trycker han i bort. Köpar han i prutten. Det var ju sen du hoppade på Jimmy sen du blir så långsam. Jag köpar han i prutten här på motorcykeln. Den här känns ju som en trabant typ. Alltså, men den har varit synsnabb ju. Batty var den bäst för. Det är Batty för han. PS3 han var bra. Jaha. Jag förstår inte riktigt uppdraget. Vem plockar helikopter? Jag kan. Jag försöker ta bussen då och köra bussen. Jag hoppar in i bussen också då. Jag måste köpa med FPG. Jag hänger också med bussen. Jag hoppar in i bussen. Vi är med på min bil så kör Viktor. Ja. Viktor kör Smurfens fordon. Varför ni missade ju hela... Jag vet. I know. Två i bussen och två i bilen. Jag tar bussen. Aj. Jag har inga bra vapen. Är du säker på det? Jo, jag har bra. Nej, okej, jag har den här. Okej, kan du döda chauffören i bussen? Yes. Han är bakom oss nu. 100%, vänta. Ja, jag ska försöka... Sakta ner lite, Gustav. Sakta ner. Vi är bakom den nu. Säg till när han är död. Han är död. Ta buss. Jag ligger under i en buss. Jag dog. Inte. Inte jag heller, men vi blir påkörda bussen. Så, okej, okay, jag tar bussen. Ja, jag hoppar in med dig då. Ja, kör. Kom igen, fort. Det är en jävla orange bil i vägen. Alle. Bort, så kör nu. Kör på min hoj. Skit i min motorcykel. Ja, jag vet. Jag skiter. Jag kan ju inte skjuta rocket från bilen nu. Nej, jag ska skaffa stickerbombs. Jaha, jag kan också skaffa stickerbombs. Ja, han viker undan. Fan, inte lätt att kasta den mot. Nej, vänta. Jag går ut och skjuter ner den. Gör det. Sakta ner. Vänta, så. 100%. Jävlar! Kom igen, du får ta ner den fort snart. Är det polisen? Ja, alltså ta helikoptern. Fan, jag dog. Du dog. Jajamän. Då får vi, vart är ni någonstans? Var fan är ni någonstans? Ja, alltså vi följer inte motorvägen om du tror det. Vänta, vart är den? Jag har rocket launch nu. Det är en massa snutar. Det är svinlångt. Vi har fullt med... Kan någon hämta mig? För det är skitlångt till nästa... Oj. Snutjävel. Fuck off själv, snut jag. Kan jag ha en stående ursäkt till dig, Alex? Ja, det är för att hela att säga om poliser. Jag tycker... Alltså, Jimmy, vi kommer för dig. Varför bjuder du in en snut till GTA 5? Jag kommer i stort sett vara kollegor. Vänta, jag tar den. Jag ska upp på berget. Förståelse för det. Jag ska döda snutfittan här nu. Dessutom är amerikanska poliser. Det kanske är så här... De har lite kortare utbildning. Vänta, jag springer upp och döda snuten på berget här. Alltså jag har snart tagit helikopter här ändå, så det är lugnt. Ja, vänta, jag tar. Ja. Du sa det förut med, och sen dog du. Nu tog jag helikoptern. Så. Gött. Klarar vi nu? Ja, jag ska ta fly från polisen. Det är 3000 poliser just vid oss just nu. Jag kan skjuta någon. Vi kastar stenar på dem. Stickerbombs är det. Vi kastar... Jag sprängde dem. En jävla kravallgrej här. Vi kastar sten på polisen. Jag skjuter rocket på snutarna. Ja, det är fan stickerbombs är det. Det är så jäkla dåligt så här. Nej, kanal 10, kan du ha glömt upp med eller? Kanal 16 om jag får be. Ja, men stanna bussen. Ja, jag försöker. Varför kör du buss på berget liksom? Fan, kom! Stanna bussen. Ja, den står still. Jag ska med här. Ja, skynda. Jag vill också vara här. Vad ska vi göra nu? Jag vill vara en buss. Ja. Jag ska bara undvika polisbilar och skiten. Ja, vi har ju fullt med poliser. Kan du backa? Du får inte dö nu. Kan du backa fram lite eller? Jag kastar granater på honom. Jag vill också vara. Okej, nu sitter vi fast på det här. Ja, men då går jag ut. Du är sämst, Gustav. Jag vet inte, jag sköt ner helikoptern själv. Kan du putta på lite, Jimmy? Jag kan skjuta dig. Nej! Undvik det. Jag skjuter snuten. Boom! Okej, okay, vi dog. Bussen brinner. Bussen bara börjar brinna, jag vet inte vad som hände. Sjukt. Men okej, okay, men det gick hyfsat bra. Jag vill ändå... Jag vill klara en heist innan barnen. Alltså. Nej, men alltså såhär... En heist innan barnen. Vad fan? Ja, det är klart. Vi måste ju bli färdiga. Vi hinner inte två. Nej, det gör vi inte. Det kan vi ju lova. Det gör vi inte.
Vi kör inte två här. Vi kör på nybörjare. Det är ju steg två. Ja. Det är ju andra steget av fyra. Av sju steg. Vad är klockan? 2:42. Ja, ja. 21:42 minuter. Så vi har en timme på tid. Ska vi köra samma taktik fast att du inte tänder eld på bussen? Ja, det tycker jag. Det är en riktig sån. Men jag kan försöka gå ut också och skjuta den här jäveln. Vi tänder eld på bussen och kastar stenar på polisen. Jag kan skjuta ner Rocket med... Jag har ju Rocket. Men då ta bara fram den där jävla grejen direkt. Jag har den direkt. Om du kör Gustav och så släpper mig. Mm. Fort som fan alltså. Ja. Vad är den då? Jag vet inte, vi har inte motorcykeln längre. Jag har den här bilen. Det är lite biffigare om inte annat. Jag har Rocket. Jag har en sån här målsökare. Ja, jag också den. Men kör fram till helikoptern så skjuter jag ner den då. Ja. Hoppar någon ut och tar den då eller? Ja, stanna innan, annars så dör jag. Stanna innan vadå? Innan du stannar. Va? Så att jag inte dör i farten. Ja, ja, okej. Okay. Ja, absolut. Efter jag tagit bussen ska jag stanna så att du kan hoppa ut och ta bättre... Ja, ta bussen så skjuter jag ner helikoptern. Ta helikoptern med luftvärn, ja. Absolut, jag är på. Kan du gasa lite? Jag försöker, men det är så här svårt att tävla med en jävla... Husvagn, ja. Framför. Precis, är det sant? Det är svårt att resa med en husvagn. Familjesemestern. Riktigt som här. Familjen Karlsson är ute och... Ja, precis. Jag är Gunn. Pixpack. Jävlar vad den orangea bilen går. Jävlar vad den... Och vi åker här i en jävla V70. Från V70. 80 typ. Men det är lugnt för att jag är Chrysler Voyager ni har hittat. Ja precis, men det, är inte, alltså, det behöver inte vara en AC. Det här är helikoptern, syns den här, ja, tar jag den nu. Jag tror vi kastar en stick. Vänta, jag går ut, jag tar den. Ja, gör det. Nu ramlar jag igen. Du bara, jag går ut och sen bara gick den ut. Det är inte så här, kan du släppa av mig, jag behöver kissa. Nej, vänta på mig. Ja. Gustav? Ja, jag står still. Ja, okej. Gå ut och ta den målsökande nu. Ja, Gustav ska bara... Jag hoppar ut. Okej, okay, jag... Men Gustav, vänta. Kan du vänta på mig? Jag fann lite med hoppen. Vad fan är helikoptern? Den är här bra fram, den har ju på att gå ner. Har ni redan såhär causat trouble här? Nej, den är polis. Den är uppe, vänster nu. Sorry guys, vänster. This is fucked up. Där ja. Ja, det är väl så vi kan summera hela kvällen va? Nej, varför lockar den inte? Stopp. Eller? Nej, kör mot kameran. Kör mot kameran? Va? Nej, jag tänkte på Twitch. Kör mot fågeln. Okej. Okay. Jag tror jag skjuter mig. Fort. Nej! Är det Gustav som kör? 100%. Den är så jävla... Alltså, den går ju inte att manövrera det här jävla... Du kör stridsvagnar mot motsatt riktning. Jag tror inte Alex tycker det är helt okej. Jag springer. Nej. Nu ser det bättre ut. Jag springer inte så. Bra så. Kommer du ens i kapp helikoptern? Högerregeln. Ja, jag kommer i kapp. Jag har stickerbomb. Jag ska bara få upp farten lite. Jag kan... Kan de ta mig jävla helikopter? Jag gömmer mig. Vi försöker komma ikapp på helikoptern. Varför gör du Jimmy? Jag slänger stickerbomb. Sluta med det. Varför då? Du sabbar för oss. Nu kan du göra det. För nu är det poliser här. Va? Så. Jag tror han har lite starkare mot mig. Det känns som att jag sitter fast i bussen. Massa, ni vet. Den smällde du alldeles för tidigt tror jag. Shit, bra. Still. Har vi inte tagit bussen här nu? Nej, varken bussen eller flygplanet. Nej, för att den här bilen är så jävla rosa. Bajsbruna Chevrolet. Boom! Detta ska vi inte fram nu. Jag tror inte det blir... Vi kommer inte närmare den heller egentligen. Där är planet. Stanna. Okay. Eller stanna nära. Kan du säga, var tydlig. Kör fram tills du undrar så hoppar jag ut och skjuter jag grenade. Nu är han fast va? Vänta, kör med. Kolla vart jag är. Helikoptern är inte problemet, helikoptern fick vi ner förra gången. Stanna Gustav. Okej, jag går ner. Nu ligger på något sätt bussen. Jag dog. Jag välte bussen och så fick jag den över mig. Ja, okej. Så, planet nere. Nej, det flyger fortfarande. Jaha. Jag flyger väldigt mycket fortfarande. Fan, spålar den mig här uppe? Jag vill bara flytta på vågen. Så, ja, vad fan ska jag försöka ta bussen då på något sätt. Inte den, men vad fan gör han? Gör han? Men vad fan gör han? Okej, okay, jag dog också. Alltså jag försökte ta bussen. Men varför dör ni hela tiden? Okej, okay, vi gör om det här och gör samma sak, men kanske med en snabbare bil. Jag var på andra sidan mappen, jag sprang till fot. Kan ni vänta tills jag ringer in min bil då? Ja. Kan vi stanna lite snabbare bil än den här bruna Chrysler ni? Varför tog du Roger Saab? Sämst. Roger Niv. Ammo och start. Yes, restart. Fett värt. Det kostar mer än vad det är värt än skitspelet. Det är bara att ta. Sen när du är
Det är bara att ta. Ta från mitt konto. Jag har förlorat 100 000 dollar på ett spel. Vad sa du, Vicke? Eller Gustav? Jag måste sätta min telefon på landning. Varför landar du nu? Ja, vänta nu tills jag har köpt min bil. Ja. Fast bussen kör ju i och för sig. Jag vet inte om vi kan vänta. Nice, jag har tränger tar. Nu där står den. Men den är röd den här gången. Nej, nej, Gustav, du kan ta den själv. Jag beställer taxi. Jag vill gå in. Vänta, vem tar du husvagnen? Jag tänker inte åka med den. Jag ringer min mekaniker. Okej, vi måste samla oss. Vi måste göra det här. Vi ska hinna innan... Han kommer säga att han kan lämna. Alltså? Tror jag. Och så går en bil. Ska en snabb bil? Okej, vi får ta den här bilen. Nu kör vi. Nej, han är Victor, upptagen. Victor, du får täcka mig sen. Ni får agera luftvärn, okej? Okay? Och våra bodyguards. Hoppa in då. Hoppa in. Är du själv eller? Vi kör runt i en Granger. Nej, inte. 3500 LX just nu. Vad fan? In! PLX. Men vem är den här i 9? Vi har ju träffat den tidigare också. Ja. Hur gammal är du? 21. Viktor vet inte vad det är, för det är yngre. Ja, spelar glas. Ja, lätt. Han fick ju snuten uppe. Jag känner inte. Redan. Då sparar de till helikoptern. Nu kan jag inte kasta så högt. Cykla. Vad händer då? Kanske lite kyssa. Den här grå. Ja, jag vet. Sandra Karlsson. Ja, men då är hon är fan fet. Ja, men vad fan. Hej, vad fan gör mig? Nej, men det kändes bara. Det kändes som jag det framgick ganska så när du skrev. Louisa skrev till mig bara, ja, hur är det med henne? Är det fortfarande så på mig? Först du skrev det här bara, jag vet inte om jag vill fråga med henne typ. Mm. Så jag bara, jag vet inte typ hur det är så här. Men liksom, ni får stopp på bussen eller? Oj. Nej, jag har inte stått på bussen. Jag har råkat köra in mig själv i en hjälp där. Sämst är vi. Nej, det jag känner också. Vi är sämst. Alltså, det är inte sämst. Vi har ju pratat om det förut. Det blir inte bra. Man kan försöka. Men det kommer, du vet, på, tror jag. Hemsöka liksom. Jo, men jag känner det mer och mer ju mer vi... Helvete, vad ska köra in i mig då? Men... Ja, jag vet inte. Jag har lite ställning. Jag ska köpa en sån. Nej, det förstår jag. Alex, är du ledsen eller? Nej, jag är inte ledsen. Jag är bara lite kluven på livsval man har gjort idag. Nu, jag kan vara ett livsval. Kan jag säga. Jimmy, du är så armad. Bra livsval. Jimmy är ett livsval. Det är inte kul. Jimmy, är du ledsen? Och nej, men, är du? Livsval. Det här var jag på Twitch och så var bara hello every follower. Liksom. Nej, men livsval är inte så jävla kul heller. Nej. Nu ska vi spränga här. Bra livsval. Okej, Victor, nu får du vara med och skjuta här, för att nu har vi... Nu vill jag klara den här skiten. Jag har en shotgun. Ja. Jag känner fuck barnen, jag vill fan klara det. Ja, jag med. Jag... Nej, det var fan kul att kolla. Ja, du... Ja. Du kan få ta över mig. Nej, inte deras skit. Jag är värdelös på tv-spel. Ja, okej. Va? Och fan, men du har ju glasögon ju. Du är ju fan för detta världsmästare i Battlefield. Ja, vi har kört om i nu. Retat han för glasögon. Han är världsmästare i Battlefield. Helvete! Back in the days. Vilket, 1942 eller? 2. Ja, okej. Okay. Är du världsmästare? Ja, i Battlefield. Eller Focus, Baxter! Det är fan sjukt. Jag kan inte tänka när han sa så. Men jag kör tillbaka. Nu dör jag, för det var en jävla clowncirkus där. Ta bussen. Jag kan inte tänka när han sa så. Ta bussen. Håller jag på med? Ta bussen. Jag håller på. Bussen. Jag blir överkörd med hela skåpbil. Bussen är var. Alex. Det här var olagligt. Men det är ju ingen som har tagit helikopter. Jag ska ta fittan. Man behöver inte det. Jo. Åk efter den gule. Oj. Jag tar den, vänta. Det står att man ska åka med gul mojs. Han är körd. Så, bussen är nere. Nej, jag hoppas inte. Bussen är här. Ja, bussen jag kommer bakom in i en skåp. Du menar flygbussen på något sätt? Flygskåpet borta. Varför står det? Det står en helikopter på galen. Kan man inte välja. Jag fick en award when pigs can fly. Nice. Vi ska vända, vi ska tillbaka egentligen. Nej, vi ska hit. Nej, vi ska tillbaka. Ni är en blå klubb bakom. Vi ska ut i vildmarken nu. Ja, take the bus into the road. Jag ska försöker, hit. Men jag kör mot en blå. Sväng vänster. Alltså? Ja. Är du säker? Ja. Ner i tunneln. Du säger gul där. Nu ska vi vända då. Ja, vänta.
Ska jag hoppa över där då? Okej, okay, jag hoppar. Nej, alltså vart är ni på väg? För att jag har fortfarande inte förlorat. Aj, fuck. Och då är jag så förlorar vi. Gustav, du ska vända dem. Kan du plocka upp mig, smörfan? Ja, jag ska försöka. Jag är inne i en grön buske här. Vad tror du? En grön buske. Det kommer även Lotus mot mig nu. Vi ska vända här. Jag ser Victor Olsson. Vänta, stanna, ja. Stanna, smörfan. Ja. Lose the cops. Ja, vänta. Jag kommer in i en bil. Stopp, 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 stopp. Så. Kör, tre kör, stjärnor, kör. Vi ska losa dem. Losa dem då. Aldrig i helvete att gå. Ja, jo, det kommer gå. Jag har fan en skåpbil, vad fan. Jag har grenades. Så. Vi ska dra på oss fler snutar nu. Oj. Jag spränger vägen här. Vi måste bli av med dem, vi måste gömma oss någonstans. Ja, oh, fuck, jag körde inte. Jag, det är ingen som bryr sig om mig riktigt, känner jag nu. Det viktigaste. Ja, precis. Jag är bara ute och jag vi kan inte spränga med polisen. Men om ni står i tunneln, kan ni inte typ så här försöka ta polisen? Jag sprängde till snut. Vi ska förlora dem, vi ska inte få fler efter. Nej, kör upp i bergen. Ni också. Vi får gömma oss. Ja, kör upp i bergen. Ja, vi har ju snart gömt oss. Ni skrattade åt min idé att köra upp i bergen. Nej. Hur ska jag komma upp i bergen med den här? Men har ni också en V7 eller? Vi har fan elbil. Nej, jag har en trött jätte... Ja, du har ju en stå, stå still där. Bilvän. Vad gör jag? Jag kan gå ut och spränga folk. Jag lider. Nej, då får vi bara poliser efter oss. Alltså? Vi ska hämna out of sight så vi losar. Ja, jag dog så att jag vet inte. Vi har ett liv kvar. Vi har ingen buss kvar eller? Men kör upp i bergen fort som fan. Mm. Vi har snart blivit om snuten. Ja, men jag dog också. Och bussen står okej. Okay. Nej. Fan, vad dålig du är, Gustav. Det var ingen så. Jag hade inget stöd. Ni sa upp i bergen. Ja, men jag kunde inte köra upp i bergen. För jag drog på motorväg som hade så här. Det är du och Roger alltså. Stängsel på det. Ställa anti allting. Vi får ta jag var tvungen att köra upp till Lysekil för att käka en jävla börjare på dock. R2. Bellusbög. Helvete, kom igen, det var ju ja, helt vi får sova lite snabbare. Ja, det är fan halva heisten. Det var ju max en timme på sig. Jag blir förbannad, det är baden om en timme. Vi får snubba så du kan, så vi är inte så långt bort. Jag skjuter ner helikoptern, jag tar bussen. Tre skott kvar. Skjut helikoptern och sen bara rakt upp i skogsjävlar. Ja, precis. Det var första bästa bilen. Skit den här jävla liksom. Gustav, skit att Lovisa är på vägen. Bara upp mot skogen. Vem är Lovisa? För fan. Eller Therese med. Vad fan gör hon på mig? Skit i det. Skit i henne. Okay. Ja, det är det. Om du ser henne så skit. Jag hoppar med smurfen, ni tar något annat. Ja, vi tar den här bilen. Nej, men inte den. Vi tar något annat, vad som helst. Nej, jag tar den här nu. Ja, jag tar traktorn. Kör upp, i bergen nu. Nej, men traktorn är jättelångsamt. Jag ska se om jag har viewers nu. Det hade jag inte. Nej, det är... Du får vara kortläsare. Det är en Twitch. Mm. Så det är bara rakt fram. Varför är snuten här förstås nu? Jag har inte gjort någonting. Jag har 19 dollar på kontot. Och det är snuten. Vad fan har hänt? Nej, det har det kostar mig pengar där. Kör dit. Du ser en waypoint, va? Mm. För lilla, dit ska. Du får ta bussen nu då. Ja, jag tar. Ska jag snurra? Ja. Mm, jag tar. Eller om jag tar den så får du... Nej, jag kan ta den. Jag kan skjuta ihjäl han först. Vad jobbar han med? Är det bussen? Han kör med oss. Vill han jobba inre riktigt? Jag får pröja. Stanna, vänta. Nej, jag tar den. Vill du jobba med dem här? Ja, filma. Fan är jag? Skjut snutjävel. Jag kan inte röra mig. Snutjävel. Kör. Jag kör. Din bil är fan upp och ner alltså. Kan någon ta helikoptern? Ja, den är borta. Någon har tagit. Jag kör efter bussen. Ja, jag har snart bussen. Jag håller med. Jag har bussen. Snart. Jag får springa runt. Det är så det bidrar. Nej, jag är sämst alltså. Jag får springa och gömma mig. Jag är till fots. Ta bussen. Ta min bil också. Så nu ska ni gömma er så jag inte har polisen efter dig. Så, ja. Kan du köra upp i bergen nu? Ja. Lovar det då? Ja, jag lovar Jimmy. Annars ringer jag Roger. Då ringer jag Lina. Jag kan berätta om tapeten. Tyst. Det är slut då. Mellan dig och Lina. Annars kör jag inte varsitt håll bara. Skit. Jag är skild om du säger. Mm. Det är inte mitt problem. Jimmy, jag vet inte. 100%. Efter att du har berättat det här känns det som att det är 100% mack på er. Lina är 100% mack. Det är så jävla. Ja. Jävla.
händer. Kör du full gas, Gustav? Ja, vad tror du? Jag kör jävla så här. Jag har losat kopsen i alla fall. Mm. Ja. Du har också hållit på att losa, så kör lite. Ja, jag har losat alla kopsen. Kör. Ja, men vart ska okay. Det är någon som inte har gjort det. Wait for your team to lose cops. Där är ens cops. Hej, ursäkta. Nej, rör han inte. Nej, han ser oss inte. Jag vet. Det är också så jävla sjukt bara. Vi letar efter en skolbuss som är en polisbuss. Okej. Okay. Ja, jag ser den här. Nej, kan inte vara den. Man tror ju inte att det här en typ Hyundai ska vara en får vi göra så. Så. Snacka inte skit om Hyundai. Ja. Hyundai. Hurry up and buy. Hurry up and buy. Ska vi se vem som kommer först i den gula checkpointen? Ja, om jag vinner... Vi har en skolbuss. Ja, precis. Jag springer. Vi har en skolbuss. Hej! Du kommer ändå vinna. Du kommer ändå vinna, vet. Vi kommer dit först. Hur mycket finns det kvar av min bil? Du får ta vattenskoter dit istället. Kan man det? Ja, det är klart. Jag ser så svettig ut i min kamera. Alltså, allting du ser är typ som är fordon går att köra. Jag sprang ända hit. Jag vet inte om ni hör den här dialogen, men jag tycker den är väldigt lustig. Mm. Jag drar ut till havs nu. Lovisa, jag kommer! Lovisa, Borås! Det är inget jävla hav i Borås. Nej, jag vet. Det är så jävla tråkigt. Helt fel hav. Ja, jag vet. Lovisa! Kolla, korsar upp tanten. Yes. Nej, jag ser ju efter på en fish också, om jag kommer ihåg det. Nej, men. Det vet jag, men du måste ha med den. Oj, vänta, vad hände där? Vad hände där? Jag fick sämst. Kolla pengar. Jag fick silver. Jag fick inte en spänn. Jag höll bara undan. Jag körde bara upp i skolan. Ja. Vad fan gjorde Jimmy? Han förra på sin flickvän. Därför gick det bra. Sitter hon hemma och kollar på streamen. Ja. Sitter uppe i Norrland. Jag har ingen täckning där. Sitter du och streamar nu eller? Nej, men. Så jag kör kameran, vet du. Kamera och mikrofon och hela kalaset. Jag gillar att en av dina bästisar uppe i Norrland och säljer fiber. Du bara, nej alltså det finns inte nät där. Viktor... Det här är Norrland och säljer fiber. Ja, det gör väl. Nej, han är överallt och fan. Man kör snöskoter och sånt. Snöskoter och sånt. Mm. Nej, men allt norr om Gävle i Norrland. Så det är väl... Varför fick inte jag några pengar då? Men det är 21, men 96 eller 25. Shit, det är gammal. Men heter hon Emily Blad? Nej, men jag fick det. Nej, Emily. Jag mötte bara det. Just det, så är det lätt här. Nu är det bra. Nu? Att jag inte har det bättre, eller? Vad då? Det är inget fel på henne. Nej. Men det vet jag inte. Smurfen. Smurfen var en kändis. Lajvarm eller? Ja. Vad var det? Käftefitte. Är du hemma eller? Jag har fan ett hästhuvud kan jag säga. Hästkuk och hästhuvud. Hello viewers. En viewer. Vänta. Terra Blade High School. Nej, det är en heist, men det är en heist nu. Varför är du genomfärdig? Jag vet inte, du också genomfärdig. Nej, vad du? Oj, vad jag fick experience för det. Vad händer? Get the fuck out of there! Vad händer? Nej. Sjunger Lin live? Nej. Vad är det? Det är baden. Är det folk eller? Min bror i alla fall. Är det live-styrna från baden? Ja, det är Facebook live. Det är Facebook live från baden. Är det folk eller? Det är folk. Vad är det? Kan de surfa in och kolla? De stänger två, inte ett i alla fall. Har jag konfirmat. Ja, men alltså två sommar. Med tiden. Ja, efter är det två. Nu är det också bilen. Så det är lugnt. De har stängt två valet. Vad är nästa steg? Det är jag och Alex där. Varför är bilen genomskinlig? Det är fan en grön jävla flygplan här. Nej, men det spelar ingen roll. Varför är det flygplan? Jag måste pissa och ta en cig. Nej, flygplanet flyger. Nice.
Did you say smoke? Kan någon kolla på Jimmy som vi kan få? Får man röka innan? Nej. Då ska vi kasta... Det får man inte. Kasta sticker på honom som flyger honom. Varför röker han i history? Jag hade just det med mig. Ska jag ge en drog? Du är inne. Ja. Det är gött att det är kväll. Pizza och öl. Halloween. Och tv-spel. TV-spel. Allt man kan drömma om. Ja, jag har sån. Vet du, det känns som jag är gift och har en sån grabb, liksom ja. Grabbhelg. Jag är inte förvånad om du var gift. Jävlar vad fort det går. Ja, för fan. Det är kul. Hur trivs du med det, du som vill att det ska ta sin tid? Ja, nej, jag trivs bra. Mm. Vi har typ varit lite såhär, fan, fast samtidigt såhär, vi har ju känt varandra så jävla, eller såhär. Vi har känt varandra länge och pratat med varandra länge och såhär, så det är ju inte så att vi precis har träffat så bara. Och så har det varit så bra, så jag har träffat hennes föräldrar och... Så vi är ju tillsammans och så det är kul. Ja, det är jävligt kul. Jimmy Bitter som man kallas. Jag sitter på ett skönt. Du får bjuda in oss för fan. Jag har bjudit in hela tiden. Var det i Borås? Ja, oj, är vi redan på där? Men vi ska röka först. Ja, nej, inte alls en jävla invite. Vänta, my friends. Jag vill ju inte det. Han bara vet inte. Jag tror det är Göteborg. Good shit. Ta med en. Längst upp. Längst upp. Jag ska till Stockholm. Jag ska till Munkedal. Munkedal har aldrig sagt att jag ska. Hon bor i Jönköping. Ja, hon bor i Lerum. Lerum. Plugga i Jönköping. Hur länge ditt nummer då? För att göra innan Viktor. Två år. Ja. I min telefon nu. Jag har ju nät. Gött. Men det är gött då. Det är bra. Titta om hon andra efter. Men det vet du vet. Det blir konstigt. Det blir svårt. Det är också så här. Det är så här alltså, jag självklart skulle ge henne en chans om det var så. Men det blir så här. Alltså. Du har... Jag förstår. Jag tycker alltså jag brydde mig inte så mycket först, men ju mer man bryr sig om eller tycker om varandra, desto jobbigare blir det typ. Ja. Så jag misstänker väl att det här var någon form av motreaktion på det, misstänker jag, och då blir det inte bra. Nej. Om man ska hålla på med sånt. Nej, men alltså vad fan, alltså typ, det är ju jättekonstigt. Alltså det går inte att komma ifrån att vara så här, men du, jag tycker så mycket om dig, så att jag... Ja, precis. Alltså den logiken är liksom bara... Ja, nej, vi får se. Jag kommer ta det jävligt långsamt på båda fronter just nu, känner jag. Så får vi se vad som känns bäst. Jag är typ, alltså. Nej, men det... Och så kommer det någon på banan, om det kommer någon på banan ikväll och bara, men jag håller lite där, det är gott. Nej, jo. Så duschbägar jag inte. Dyker upp oss ikväll och... Tänker om garra, va? Ikväll dyker Sara och bara Alex. Jag saknar dig. Saknar. Då hade du gjort det. Ja, då hade jag fallit. I fällan. Fuck. Bulgarien leder 2-0 över Holland. Nej.
I alla fall i första. Sverige vann mot Vitryssland, såg jag 4-0. Åh fan. Men det är på tisdag som det blir intressant ut. Typ. Va va? Holland ligger fan under fortfarande 2-0. Det ligger kebabtallrik på basket. Det är inte bra för stryktipset dock. Men det är bra för Sverige, ja. Inte på Bulgarien förstår jag. Nej. Men det är bra för Sverige. Ja. Vad är det för vanligt här, Alex? Du ska vara snabb. Snabb på många fronter. Det är lönehelg. Ja, fast det är lönehelg. Är det lönehelg? Ja. Så vi får på måndag, eller? Ja, jajamän. Kul, jag har varit på något. Det är något kul. Spa. Tonårsspa. Tonårsspa på påsklovet. Jimmy Backstreet grej. Vad länge sedan han var tonåring. Ja. Vad ser man? 15 år sedan. Säg inte såhär, det blir fan länge sedan. Kan hända, ja. Götts kalas och DJ. Götts kalas. Edvard Bredre på det pop, rock, slager, disco, dans och tant för att skapa stämningen. Och sen är det DJ då. Mm. Det känns som att vi har gjort det här. Ja, jag tror det. Vi har behövt dig igen, Viktor. På höger? Ja. Hur går det annars då? Började husat och så igår gick det åt helvete. Vilken bättre igår då? Skäran. Vad blir det? Jag vågar inte säga. 10-0. Nej, inte riktigt. Vad fan, nu har ni ändå fått in ringen. Vi fyller. Ja. Är något annat folk, är något annat folk kvar eller? Ja, de flesta är kvar. De flesta är kvar? Ja. Och jag, är fan, alltså, jag är så sugen ibland typ. Och så bara... Det skedde sig på ytterbackarna förra matchen. Alltså, var det så? Ja, de kom runt hela tiden. Vilka spelar ytterbackarna? De började spela här John Helmersjö där. Jaha. På ena kanten och så Adam Tromberg på andra. Jaha. Och så gick hans utskadad John. Så kom Robin in. Ja, man saknar Robin ändå. Det känner man att det är det jag saknar mest. Vilka är det som han är lika är det, är det de fortfarande? Är det Niklas och... Ja, Niklas och Niklas. Har Niklas och Niklas. Alltså, jag blir, kör det i år. Jag blir inte full förrän jag röker, men alltså nu... Jag brukar inte bli full förrän jag ställer mig. Ja, men det är typ det värsta. Om du sitter och kibbar det, så bara ställer man sig så varmt. Så ställer man sig bara... Det värsta är man dricker spis, man bara dricker så händer ingenting. Man sitter och ställer man sig på. Ställer man sig upp och så bara, oj. Fuck. Jag är ju hemma, så jag kan bara gå och lägga mig. Egentligen. Fan, ställer jag den där bort också. Fyllan gick också ut efter 20 minuter igår. Jaha. Men mot Siftar ska vi bara mot 1-0. Det går bra. Det är väl alltid så med högen. Skitbra mot liksom... Mot bra lag. Typ. Bra lag som att man har ett sunkigt lag. Och så bara, ja. 4-1. Det känns som inställningen spelar stor roll. Ja. Alltså det är mest, alltså jag tycker det är jävligt kul när det var liksom bra. Mm. Du vet, när vi var mycket folk på träningar och det var, du vet, när det året vi gick upp i femman du. Mm. Men det året när vi gick ramla ur femman så var det jävla tråkigt, 7 pers på träningar och man bara, det är saken jag inte kan säga liksom, man bara åka ut till Svenshögen och så bara nej, det blev visst typ jag och Ante P liksom. Mm. Nej, det är ju höjde. Nu i vinter har vi varit typ 20 pers typ. Ja, det är så. Mm. Ja, det är gött, jag är fan sugen alltså. Det är bara komma när du har tid och ja, lust. Jag vet. Nu är ju Stenungsund nu så det är... Ja, det är nu fortfarande. Ja, måndag, torsdag. Måndag, torsdag. Sena träningar dock, men det är bara gött. Ja, men det är bara gött. Jag går in när man är hem på jobb och jobbar ju fan till 6. Det är gött och vara hem och... 8 börjar. Ja, men det är nu. Hur länge ska ni köra där då? Det vet jag inte. Det rullar på lite när planen blir bra där ute. Mm. Jag vet inte längre om jag har hyrt den där i Stenungsund. Fan gött att kunna vara där istället. Ja. Kunna vara kvar i Stenungsund. Det finns det där. Eller goda träningar också. Lite. Ja, det är ju gött. Alltså, bara, du vet, när trelagspress och lite spel och så löpning i slutet bara. Ja, det är ju gött. Det är bara komma. Ja.
Det är bara tråkigt när man har lagt av. Ska man börja igen så bara fan. Ja, man börjar om nästan från början. Jag börjar med början, konditioner. Bara lite tyngre, lite långsammare, lite sämre bolltouch. Ja. Alltså man kommer fort in i det. Ja, det gör man. Det är bara kondisen som är ett helvete. Ja. Nej, men... Så kom jag in i ett jävla elitlag typ. Ja. Jag var och provspelade med Stala typ. Ja. Ganska länge under hösten. Ja, förra året? Förra året, ja. Bara för att träna, och så hade jag ju Stefan där, vänster, som är tränare typ. Mm. Så behövde en vänsterback typ, så jag bara, men jag kommer ut och känner på det ett tag typ. Men det var ju såhär, alltså jag, du vet, och vet, och bara såhär, okej, vi spelar sista kvarten. Ja. Det bara, nej, det här är jag fan förbi alltså. Ja. Jag vill inte åka ut, vet, och köra liksom så här fys och du vet, stå och nöta passningsspel i en och en halv timme och spela en kvart. Åka 2 mil, liksom 4 mil liksom hem dit och tillbaka. Ja, nej, fan. Nej. Du brukar spela en timme eller? Ja, men det är ju skitgött. Vi har ju inte spelat hela tiden, men det åker jag inte. Men alltså, spela... Hur du? Baja. Och, kan vi köra nu? Klockan är ju liksom 11 nu. Starta, vi väntar bara hosten. Jag får en bira där i en grånsch i den. Ja. Tack. Gick han iväg igen? Då är jag. Skiser du? Mycket fish, han spyr. Jag ringer till sin ex. Men nu säger du. Säger huset. Nej! Adoptera bort Kevin. Vakna med ångesten imorgon. Och det är såhär, det han går och gör är att bara spacklar om väggen när han råkade göra sånt och tapeten. Så fan gjorde du igår? Jag sålde fan på. Det fan alltså. Fan med Kevin kom inte hem. Jag ska göra så här åt dig. Så. Bulp upp. Bulp upp. Cash 30 euro. Det var fan ändå jag armor. Sen ska jag köpa någon armor. Ja, jag kan inte armor. Jag fick köpa det. Ja, last super light armor. Vi kan inte ha tyngre för att vi inte såg. Nu är det prison break. Ska vi plocka ut honom? Nej, det är en till kvar efter detta. Fuck. Ja. Kom igen nu. Vart, vad gör han? Timmy. Ja, precis. I mitt hem. Just nu för att vara i mitt hem så att det... Jo, men ja. Jo, det är sant. Han gillar att vara alkad och sån chefer. Jag vet inte, det är det här. Det är makt liksom. Han känner, ja, precis. Du kan inte göra någonting mot mig här. Han är en sjuk jävla. Alltså, jag pissar vad jag säger. Precis. Och säger så att du... Fan, hur är det? Ja, fan. Vad gör du för något? Hä? Vad gör du för något? Vad har du gjort? Vad sa du? Det här är galet. Det är lite man ju inte vågar säga. Så jävla rörigt. Vad har hänt? Jimmy, vad gjorde du? Vad pratade med frugan? Nej. Någonting har ju... Någonting har hänt. Nu kör vi. Har du bytt om? Nej, jag har bytt om. Så, ja, jag vet inte, jag vill bara använda inte den toaletten bara. Nej. Vad händer nu? Varför är jag kvar här? Jag vet inte, jag borde komma ut där. När har du tryckt? Ja, jag vet inte. Har du gjort? Jag vet. Men Jimmy, vad fan har du gjort? Jo, men du... Fan, snus på. Alltså... Okej. Är ni redo eller? Ja, jag väntar på dig. Jag är redo i 2 timmar. Jaha. Popstation. Cargo ship. Liven har fortfarande. Är cargo ship. Okej, okay, det är du och jag som kör cargo ship då. Alla cargo ship. Nej, är ni cargo ship också? Nej. Nej, det är väl Copstation då? Mm. Ta inte din jävla barsi nu. Ja, då kör vi då. Kom in och lösa detta. Kör 9F då. Mm. 10 pers på baden. 10 pers.
Inte vet. Men det är också att jag är kvart över tio. Ja, lite käftare nu. Fy, det blir rädd i nio. Det är ju två bilar, men ska någon ha beach buggyn och vem ska ha? Vi kan ta beach buggyn. Go to the car. Den gröna. Det är min. Och bara en. Nej. Vad fan ska jag göra? Station Ting. Golden Brooks. Vänster. Nej, vad ska jag nu? Käften fick du. Stila på diskus. Snackar de om oss eller vad? Skit, det var något på. Vi ska stila på diskus. Vad fan hittar vi den då? Blå. Ska vi ha det på kartan? Tack. Jag har en fem. Jag ser inte. Tina Turner ser det. Du kan följa din bil. Men det är väl fan. Jag hade någon rally. Varför har jag kommit? Ska man leta upp en bara random eller vad? Ja. Ja, okej, då får vi skjuta på den stora vägen. Police cruise. Man måste skjuta dem. Helt ärligt, sitter de på Facebook live-sänder. Ja. De bad eller? Så kul då. Det är lökigt alltså. Det är ju Twitch-sänder. Jag ska skriva att det är... Ja, men det är lökigt att sitta där. Twitch-sänder på baden. Jag vet inte. Yes, this is you, Tom. Den var rätt sen hos barn. Den var rätt. Det är spån. Det är spån av er. Live Jasmine, I will masturbate for cash. I need to pay back to my son. I have taken sort of his money. Käften, Lin. Jag ska skriva den här. Kom igen. Fokus på det du ska göra. Du ska hetsa nu. Ja. Skriva att hon har små bröst. Jimmy! Kan vi bara göra det här? Stira poliskruset. Man måste hitta en jävla snut igen. Jag ska hålla uppsikt på min telefon hela tiden. Känner jag nu. Pensionärsparty. Ska man få snuten efter sig eller? Eller polisen efter sig? Klappa händerna då. Det är pensionärsvarning. Ska vi ut eller? Ska vi ut? Nej. Vi håller på att göra en heist här. Alla vi är fan fulla på 90-talet. Ska vi ut? Fidde är fan allt så jävla stam innan han är full alltså. Ska vi stamfitta den? Den här ska vi skjuta dem och ska vi bara... Ja. Okej, okay, go loud. Nu kör vi. Vi bara skjuter. Oj shit, han dog inte. Vi måste hitta en polis. Nu kommer mängder av folk här. Nu kommer polisen. Jag kan inte ens gå upp från trappan. Vi väntar. Det är inga vi oss här uppe. Nej. Det är fan bugg på baden. Då vet man att det är rök. Baden är fan mitt i kväll. Snod den bilen? Ja, ja. Det var helvete vad långt ut man kom på det. Det måste vara en cruiser eller? Stanna här och skjuta. Ja, nu ska vi lose the cops. Ja, jag har väntat. Vi har väntat till någon. Nej, jag dog fan. Måste vi förlora den? Det finns inga berg va? Ja, men så kommer man ingenstans här. På bergen. Nej, det är en kran tror jag. Helikopter och skit också. Nu är jag för sig på båten så. Jag slimmar mig på ett berg. Jag fick en jävla parachute här. Men det var man är på båten, inte om du är från. Men de skjuter på dig sådana. Oh shit.
Är du på båten eller? Jag är på båten. Jag spånar på båten. Go to the container. Den gröna på kartan. Vadå, är du världsmästare någonting, Alexander? Battlefield 2 för... Skojar du? ...massa år sedan. Nej. Fan vad du ska få shotta mig sen. Ja, fan. Sjukaste jag hört. Hur använder man den jävla parachuten? Bara på data eller? Ja. Fan vad galet. Jag förlorar polisen. Snart... Jag förlorar polisen när vi ska... Ni är inte ens där än, eller? Nej, nej. Vi ska bara förlora, va? Du får gå upp i någon berg eller någonting. Någon kulle eller... In här. Åh, nu blinkar så du är nära. Jag är snart vid bilen. Jag är ju död. Ja, okej, okay, då är det kört. Ja. Bara kör igen. Ja. Ja, men vet hur vi ska göra då. Då fan ska vi göra. Ja, vi får göra, jag vet inte om vi kan för... Skjuta massa folk. Skulle, vi kan faktiskt göra så som du gjorde och klättra upp där och hoppa ner istället. Det fanns två fallskärmar. Två fallskärmar. Två. Mm. Det är bra. Då gör vi det. Då gör vi det. Vi försöker inte döda någon tills dess så att vi inte har... Nej, vad står det? Vi försöker inte göra det fast vi måste... Ha? Nej. Fick du något? Nej. Åh, fan. Ska du ut ikväll fråga Jasmin? Ofta. Nej, inte Jasmin. Hon skriver bara badet. 100% ska. Det vet du. DVD. Hur kan alla veta att jag ska utan? Jag hatar att alla vill ligga alla, med hela tiden. Alla kollar på din stream. Alla kollar på din. Ja, vi är ju här idag. Så är bilen här. Ja, vänta. Sitter bara fan, blir full alltså. Jag har bara ätit våfflor. Vi kan äta upp här redan, Gustav, va? Ja, det tror jag. Pizza. Man sluta snusa och röka nu för jag bara kännas fucked up i huvudet på mig. Och så har man pistol. Jag har också bara pistol. Där har vi en polis. Du försöker inte få så många priser. Nej, ta en snus och döda honom. Eller så tar han bara. Jag kan få säkert tre när man dödar. Oj, förlåt. Men om vi går lite inre så finns det en steg här. Okej, jag finns steg här. Vad fan, nu försvann han. Vad fan är jag? Vi behöver bilen. Ja, jag hoppar in i bilen. Vi ska ju hit ändå, för vi ska till den här containern. Mm. Det är en polisbil. Men det kommer många polisbilar. Där har vi. Där är ju en sån jävel. Jag hoppar ut ett tag. Jag har bara pistol. Mm, jag är ute. Där har en bil, Lily. Slå han. Kör vi. Hittar en liten berg någonstans. Mm. Jag hittar en liten kulle som jag kan limma med. Jag har redan en parachute för att jag sätter upp kan... Försöker hålla ihop då? Jag har ju. Mm. Ja, vad nice. Hur använder man det? Man hoppar ut och sen trycker man på typ extra i luften. Tror jag. Ja, jag tror. Det är precis det runt ner här nu så har vi... Ja, vänta. Ja. Försök landa på de orangea containerna bakom de här vakterna. Ska man framför det? Yes. Jag kan inte lova att det här kommer gå. Nej, jag kommer ut med det. Vill du så här? Är du kan ja, jag vill du vara upp med det. Först fyrkant där för att hoppa över. Okej, 1, 2, 3. Jalla! Jalla! Okej, det här funkar inte alls. Suicide. Jag bara, boom! Du är råd då. Men nu, skjut tillbaks. Nu kommer de nära, vet du. Så. Hoppar in i min bil då? Jag har inte blivit av med dem ännu. Alltså? Jo, nu. Ja, vi har klarat vårat i alla fall. Ja. Ni får göra som ni vill. Ja, jag dog igen. Jag visste inte att jag respawnade, jag tänkte på det. Du behöver inte ens använda på det här. De, man kunde landa bara på det här. Jag landade på det här. Men vi får komma upp höger då. Men nej, alltså, det gick ju, jag fick ju ut min förra. Ja. Så det går om du bara trycker på den direkt. Typ. Jo, jag får testa det. Smurfa. Jag tror också att du kom till en, alltså så här, du missade en grej som jag träffade för jag bara slog i en kant. Det är sista nu. Halv elva. Mm. Just byta om. Backa. Nej, det är inte bra. Gustav badnade. Ja, vi testar den en gång till. Badningar? Eller jag.
Ja, du ska med till baden sen. Jag kommer inte stanna länge. Jo, men det är det. Det blir inte så länge. Max typ 3. Ja, precis. Men jag kommer också stanna till typ 12 eller 1 max senast. Okej. Okay. Jag ska också promenera hem så det är väl... Det är vi också. Inre då. Ja. Polisen. Vad är det ni gör för något? Vi ska sno en polisbil. Och sen ta er hit eller? Mm. Ja, vi ska bli av med polisen först. Sure about that, because... Hon blinkar för mig, jag gömmer mig inne. Men du, vänta! Kolla här, kom hit bort! Mm. Den här går ju högre upp. Det finns ju en... Fast jag släcker lamporna på något sätt, va? Ja, jag vet vad de gör. Utanför båten. Ja, men kan... Ja. Jag sitter med en död snut i framsätet. Nej! Fittansikte också. Ja, kör. Ja, vi får fly. Fuck! Jag kommer högre här någonstans. Fast det går inte att komma högre än det här. Ja, då. Försök bara klara det här så är vi snart framme. Jag är färdig med min. Här kan jag komma högre. Jag kommer ut på den här nu. Ja. Och nu tänkte du göra vad du... Nej, men vi skulle hoppa ner här igen. Men här då? Här är ju en sån till. Eller? Det var den vi kom från. Jag kommer dö. Ta en fallskärm. Ja, jo, jag gjorde det. Han var inte, jag tyckte jag extra. KL16 committed suicide. Okej, testa du då. Nu är jag ju i och för sig på båten så att... Ja, då är det bara för det jag hoppar, vet du. Testa och dö inte också. Jag glömde att jag har ingen fallskärm. Nej. Oh fuck. Ja. Famous last words. Ska vi hoppa? Jag glömde, jag är ju fallskärm. Ska vi kanske hoppa och göra just fallskärmstycket då? Gå på och bara slice dem. Ja. Restart. Yes. Nej. Ja, sådär. Yes. Nej. Vi ska snart sticka. Får vi göra det, tror jag. Jag ska gärna byta om och grejer också. Ska vi ut? Jävlar. Ja. På baden. Ja. Det är inte så mycket alternativ, visst är de sunt i världen. Nej. Harry säger... Jag kommer nog in på Harrys 18 i och för sig om det... Är det kväll? Nej, det vet jag inte. Så jag tar det inte. Ge inte Jimmy någon där. Jag kommer in på Harrys 47. Då får du ha det så kul. Yes. Går ni och lägger er eller? Nej, vi ska på baden. Ja, ja, kul. Nice. Ses där, Claes. Det var mogen dans ikväll faktiskt. Det är en massa dansband där, kan jag säga. Nej, är det det? Då, nej, det var ju Guds musik. Tyvärr är Sven Ingvars död, så att det blir inte någon... Så dansbandet är inte likt. Nej. Sorgsna ballader, liksom. Sköt han i arslet. Nej, men du inte klätt upp där då? Varför det? Du skulle ju skjuta oss in. Men vi skjuter oss ju, det är bättre att gå upp hit och skjuta. Okej, ja, men ja, men fan, ingen dum idé. Täck mig. Jag går in front end. Jag kan få in den polisbilen nu då. Men jag har ju bara liksom min sån där. Ja, men då börjar du... Ja, det är sant. Försök ta dig in den vägen och så tar jag mig in den här. Jag borde kunna använda fallskärmen som sagt och ta mig. Finns det någon fallskärm kvar? Ja, där finns det. Jag glömde den förra gången. Så är det. Ja, jo, jag märkte det. Passageraren är det. Ja, så. Jag tar den. Go to the container. Så ni gärna. Hej! Åh jävlar. Så andra hållet, det är massa poliser. Nej, jag kan försöka skydda här. Har du skjutit dem eller? Ja, jag har gjort det. Jag köpte ett jävla parkeringshus. Han drog i huvudet. Jag kan skjuta dem här uppe. Det är någon som ser mig någonstans. Det drog jag. Ja. Försök hoppa i båten då. Är det svårt det ni gör eller? Ja, det är svårt. Är det helikopter skit? Nej. Men vi får helt enkelt om ni gör det ni gör så snabbt, vill jag vänta på er.
Men det är att de ska snuggla ut det med. Ja, jag tror inte. Ja, precis. Mm. Men du får testa vad fallskärmen är då. Och det kom polisen framför dig. Ja, det försöker, gör inte det. Täck mig därifrån. Ja, då. Snyggt. Nej, ja. Nej, så. Du har typ små liv kvar. Det kan du stå där. Jag blir av med polisen. De får inte på dig från sidan. Jo, jag försöker. Funkar det? Alltså det här att man bara låser sig på en liksom. Ja, jag vet. Så vi kan inte vänta på er alltså. Nej. Men då får vi göra fallskärmen ner. Det är bara du. Okej. Jag vet. Hoppa ut där och dra direkt. Liksom. Det är bara att köra. Någon gång klarar vi. Ja, men det är bara det går alltså. Det är bara att göra det direkt. Det är lunch. Det måste ju vara det ni ska göra. Mm. Jag kan byta om under tiden. Jag har bytt om. Jag har ju inte bytt om alltså. Mjukisfolk. Jag ska bara ta på mig kavaj och t-shirt. Jag bangar nog fan kavaj idag alltså. Ska man dra kavaj idag? Jag ska det. Jag kör jacka, det är kallt ute. Vi får se, jag vet inte. Klart att jag har. Just då, kom igen. Jimmy flippar annars. Jag vet. Ja, det blir lite kul för oss annars. Nej, kom igen. Ja, synd för er. Jag vet inte, det låter som ett new problem. Varför har man inga vapen? Man bara jävla picka. Vi går ner i dagen. Nej, en heist hade aldrig gått att göra om man inte kommunicerar med varandra. Eller det känns såhär om man bara spånar med random players typ. Nej, inte pratar. Nej, det är nog jobbigt. Det är nog svårt just den här grejen liksom, såhär två team. Och sen att man båda såhär, ja men vi tar och hoppar fallskärm över till andra båten där. Men för det är mycket roligare det också med folk man kan köta med också. Ja, visst, så är det. Annars ragear bara folk. Ja. Så man med en film och ska göra ett banklån, det är ju ändå kul. Ja, precis. Som man gör om och om igen. Det är så här Groundhog Day fast det är också ett bankrån. Man gör det om och om. 56 sätt att misslyckas. Precis. Jag glömde min fallskärm. Vänta på mig nu ett tag. Fallskärmen. Det är hyfsat lätt att bli om med dem. Där är en fallskärm. Vart är den andra fallskärmen? Det kommer en till fallskärm. Ja. Och nu? Finns det ingen mer nu? Nej. Den spånar igen. Den bara ställer sig bakom en vägg. Nu går helikoptern här och hittar mig. Precis. Jag skjuter honom i huvudet nu. Nej, gör inte det. Vi måste ju flyga ner. Innan. Men vi kan skjuta dem då. Du har ju en andra. Ja, märker de nu då? Vänta, jag ser inte den andra. Jag kan liksom inte skjuta den. Jag kommer inte åt. Han är liksom inte i skottfält så att säga. Jag kommer åt den andra. Kommer du åt han längst bort? Ja, det gör jag. Det kan jag göra. Är du redo? Ett. Har du huvudet? Ja. Ett, två, tre. Kör vi. Hela. Så, jag är på. Oj. Det där var inte bra. Jag dog. Han. Så. Jag är ju typ vid den, vilken fan ska jag under? Jag dog två gånger, vi kör. Varför har vi bara två liv? Det är så jag jävla få liv. Nej, jo. Jag dog igen. Nej, men det är första, den är överallt. Är det fel vapen upp också? Jag tror vi måste skjuta det, för vi måste bli av med dem. Ja, vi får nog göra det. Ja. Testa gör det. Oj. Vad sa du, Victor? Va? Finns det någon oskuld på baren? Nej, det finns inte. Nej. Nej, jag tror att det är högst otroligt. Vad är din bil, Victor? Eller är det? Framför dig. Oj. Ja, skitsamma. Shit. Du bara smäller oss in i stan. Ja. Ta det lugnt nu så bara skjuter vi dem på avstånd här. Mm. Ska vi byta lagen och så om du gör det? Nej. Tänkte om vi har mer vapen eller? Ja, det är sant. Men vi testar en gång.
Vi plockar de här först. Det är att de är från alla håll sen. Ja, men vi tar dem från baken. Det måste vara tomt baken. Men... Eller... Är du redo? Har du sikte på höger? Ta höger. Men jag inte man får ju tre snutar av det. Mm, det gör det. Bara okay. Man dör det en snitt. Testa pistolen stöter. Det kan det gå rätt lätt att bli av om man hittar något instället. Mm. Så... Jävla håll. Jävla fischat alltså. Gött. Det är ju fan CP. Det var fan ingen sån där uppe nu. Så, vänta, ta en lugnt här nere nu. Ja, jag vet inte stressa. Nej. Du behöver inte stressa upp. De kommer komma till oss. Ja, ta skydd bakom. Du vet hur du tar skydd. Här borde de inte hitta mig kanske. Ja, precis. De inte helikopter. Sen tror jag när vi är ute kan vi ta go to the container. De är ju här liksom vid våra hyra kvar. Jag vet inte varför jag var med ruschare. De är ju där uppe nu, de är ju inte så många alltså. Nej, eller hur? Fast de är fler. Men ska vi hjälpa er eller? Jag har ingen aning vart de är ens. Alltså. Nej. Är ni färdiga med grejer eller? Jo. Nice. Redan? Eller vadå? Alltså såhär, ni behöver inte göra om med grejer eller? Nej. Nej, okej, okay, det är bara vi. Det är bara två kvar, men det borde kunna storma. Nej, det kommer nog fler fram. Ja, jag tror det är fler på båten, men de inte upptäckt dem än. De borde ju upptäcka en jävla... Ja, nu fick jag avsluta som igen. Fick du på det sättet? Ja, de hoppar ner från. Du körde modiga vägen ändå, alltså. Jag är på båten. Nej, de är aldrig utan mig. Jag vet inte ett par. Nej. Så. Jag sitter fast någonstans. Jag kan ta dig jättelikt åpen nu, Victor. Det är bättre att du håller dig undan. Ja, det är det. Ja, i så fall är det... Oj, shit, tog du. Yes. Akta dig! Ja. Då är vi inåt av sidan, något som har fullt åpen. Ja, jag sitter fast nu hos oss. Vi klarar det. Jag dök henne från ingenstans. Ah, de skjuter på mig tror jag. Ta skydd bara, Victor. Ta skydd. Nästa måste jag ladda om så drar han i huvudet. In där då. Är polisen på väg också, så ni borde skynda er till containern. Ja, jag kommer inte åt containern, jag är fan nere på lower deck. Så man kan ta sig upp på containern från vänster. Där är kon, där är du, vad gör jag? Du polisen efter igen. Jag satt fast där. Ja. Mot upp. Ja. Det är någon här som är... Det var bara två. Här har vi ingen containerjävel. Ja, vänta, jag klättrar upp nu. Det blir please just climb up here. Yes. Jag såg en jävla gäng efter. Det är ju en polis någonstans. Var är han? Där. Tar honom. Polisen? Nej, det tog honom. Det ska inte vara någon mer kvar. Så, nej. Det var inte du. Shoot the lock. Mm, där. Ja,
så. Nu ska vi bara försöka fly också. Hur fan flyr vi ur den här? Kör du nu? Jag tror att det är polis. Ja, jag tror att det kommer deras fel. Wait. Skaka av polisjäveln. Ja, det står wait for your team to lose the cops. Ja, det är nog jag. Det är ni. Jag har inte... Get in the cruiser with your team. Är du som kör? Det måste vara en bra... Vi har inga poliser efter oss. Nej. Kör mot den gula. Kör lugnt bara, det är ingen poliser efter oss. Ja, jag ser ingen gul, men... Jag ser det på kartan. Oj, shit, men vi har gangstrar efter oss. Kör! Skjut, Victor! Jag kommer framför dig nu. Ja, jag ser det. Måste bilen vara i bra skick när vi lämnar in den också, eller? Ja, det är ju mer bättre skick än det där som är pengar på, vet du. Okay. Kommer nu, grabbar. Fuck. Det blev tidbom. Kör bara. Kör. Skjut. Sen är det framåt, finalen, va? Framåt, Victor. Nej, nu har vi fått det. Nej! Bansbananer. Så nära. Okay. Men det funkar ju ganska bra. Måste ni göra om allting nu, eller? Ja, då. Fan. Men jag ska ha mer om den här. Det kommer gå bättre. Köp det nu då. Ja. Så. Vad gjorde ni? Va? Hur gjorde vi? Ja, vi bara stannade och tog lugnt. Det var inte så många. Nej, och jag har vapen som nog längre nu för att jag har mycket. Har du ingen jävla bazooka? Nej. Jag har en, ska du köra till egentligen en i varje lag eller så? Som vi har bra vapen. Ja, ni har lite samma. Vi kan bara använda pistolen då på den här det vi gör. Så att det är lite sämst. Ja. Jag vill ha Bellus. Vi kan ju klara det här liksom så att ja, det var ju nära nu. Ta du har bättre vapen med sig. Jag tar om jag kan. Skjuter sönder och kör bilen. Skit i vilket jävla skick bilen är om vi bara klarar det. Ja, det är ju polisen som kommer. Oj, oj, oj. Det här är ju fan. Okej. Kommer polisen. Vart då? Om du dödar när jag tar bilen så får inte jag någon stjärnor, tror jag. Så kan det vara. Ja, jag tar bilen nu. Jag har bara en stjärna. Har du bara en? Mm. Vad gött. Jag har tre. Fan, vad är det? Jag blinkar nu som man kan hylla sig. Vad som inte hittar oss nu. Det var sjukt. Förut hoppar ju ner folk från sidan. Nu är det två. Innan hade jag tre direkt. Så. Jag tycker du bara hoppa in i min bil direkt. Så. Nej, de skjuter mig om man hittar mig. Då backar du så slipper jag framåt. Jag lockar bort dem. Ja, jag har ingen röst. Nu har VO. Det är parkeringsgarage. Det är bra. Det borde man inte kunna hitta mig. Fan, jag dog! Vad fan? Nej, okej, jag kommer att spåna på båten nu. Jag får se till att bara inte dö nu. Kan, jag var inte med, jag tror det. Nu är polisen på G också. Ja, men de kommer ju typ inte först. Nu blir jag med dem som hoppar in i din bil bara. Mm. Så väntar vi till dem ikväll. De kommer ju här, de har ju fan VO. Har du plockat om båten nu? Ja, de har fan hittat mig. Jag har ju gått som helst nu. Har du plockat den på båten? Fick du det? Ja, jag körde på honom. Nej, fuck. Det var inte bra. Nej, jag vet. Jag bara
Fan vad svårt det var då. Men det är gött. Utmaning for life. Mm. Har ni ett lättare uppdrag på er sida eller? Ja, ja, det skulle jag nog säga. Vi ska bara sno en polisbil och sen ska vi gömmas. Och det har man gjort förr, kan man säga. En vanlig kväll på baden. Precis. Har du losat eller? Nej, då. Fan! Oh, jag vill testa. Ja, vad är det knappar som gäller då? Ja, det alla. Det är de flesta. Skuter. Vanliga. Jag har aldrig kört skjutspel på PS. Yeah. Vilken kör jag? Först trycker du på den knappen så vi snabbt kan respondera. Ja, det är... Ja, den knappen skjuter du på. Den siktar du på. Mm. Mm. Det jag behöver veta. Ja, precis. Och sen så tar du skjut på knappen över. Har du kört Xbox? Nej. Okay. Men det är den knappen ovanför tar du skjut på. Okej, så står den här ett skjut upp. Ja, och sen så om du trycker på siktknappen så hoppar den ut och skjuter igen. Okay. Ja, det är. Och så trekant hoppar du in i en bil. Jag vet inte om det kommer bli så aktuellt för sig. Känns inte så. Just då, håller du in den knappen som är motsatt. Det känns som en till ta från skulden. Så välj. Ja, du brukar göra det. Nej. Nu fattar du hur det funkar typ. Fan vad jag inte tog spryt längre. Ja, just det, du springer på X också. Han steg ju fan. Han steg pappa. Ja, du får ta en bil alltså. Jag känner jag ska nog vänta lite. Jag försöker se upp lite öl istället så man har lite lugn. Nu fan behöver vatten snart. Ja. Det är som var gött. Springa en sån vatten som inte blir så jävla bak. Mm. Ja, just det. Trycker in höger spak och siktar den lite längre eller något. Okej. Bara sikta på L1 och så släpper man den sen så kommer det upp ny så får man outa in typ. Mm. Nu är det typ framme där de är lite bad guys. Nej, det går inte. Stannar du här så kan jag gå ut och så kan du skjuta honom så kan jag ta bilen så får jag en själv. Eller två om ett. Passagerar han sköt jag. För han är inte död än. Okej, nu har jag upptäckt oss. Jag har bara en. Fan, vi hade ganska soft ett drag, kan man säga. Vad är det? Han har ju en birthday in på. Ja, har du det? Nej, fy fan. Nej, han är lite konstigt att han inte kan träffa mig. Nej, det är jävla. Fan, vi går inte att spela med. Vad fan, det gillar han det, eller vad? Jag vet inte, det här är helt sjukt. Det är bara fan en tjej från Borås. Precis. Det här var det värsta hjärnomställningen jag någonsin gjort på fyllan. Ja, det åh, herregud vad hemskt det är. Om vi klarar nu så är det... Jag kommer åt det. Jag har losat mina. Nej, jag kan inte få mig. Fick du pris när du var VM eller? Ja. Fan vad nice. Laget fick ju pris eller vad ska jag säga. Mm. Jag fick nu? Det var typ 60 000 eller 70 000 laget fick. Fan vad coolt. Det är nice. Har du blivit av med snutnagg väl? Nej, inte riktigt. Jag tittar med nu. Jag kommer ihåg att jag spelar den nog lite. Men hon hoppar in i min lilla. Vad fan, då har du invertit dig in på. Jag har kört mig hela tiden. Alltså, när du trycker neråt så går den uppåt och uppåt så går den neråt. Jaha. Hoppa in här, väl? Då tror jag vad är det en jävla helikopter här? Jag kallar det flygplanskontroll. Tänk så inte du får dem efter. Jag tror att polis. Polis. Det blinkar länge nu så de borde vara borta. Pilot. I wanna. I wanna. Ska vi ringa dig? I wanna. Kom nu. I wanna. Ja, det är fan, det är men ändra dig då. Ja, ja. Du trycker på knappen med den stora plattan nu. Alltså den högra knappen. Alltså options. Start. Ja, vad jag snittar. Det är så jävla svårt att se. Så. Och så går du till... Så använder du... Vadå? Papp! Fan, kan jag få snuten efter mig? Helikoptern inte alltså. Efterblivet. Invert. Nu är polisen här också. Tillbaka där. Men det är bara stanna här kanske. Det är gäng här. Men det är... Alltså... Jaha, det ser inte jag på min map. De är inte ute efter mig. Och nu flyr du för nu är polisen här. Det är ju fan hitta snuten och så här då. Nej, ingen snuten. De är asjättel... Jo, kolla, det lyser ju. What the fuck? Det har vi inte hört.
jävla headshot upp i trappan. Åka iväg. Ja, det är väldigt mycket sånt, blinka. Just där olycks headshots typ och sånt. Mm. Som är väldigt dumt alltså. Det är en fin kväll då. Nej. Det kommer en sån jävel. Ja. Du får ta fram vapen där. Nej, skjuta. Den är jävla vakt eller någonting. Nej, nej. Nu ska vi fan braka. Security alltså. Det kommer någon. Jag tar och sen... Han har en jävla helikopter. Men det blinkar inte längre så jag måste iväg. Skjuta honom. Det är någon sån jävla security för det jävla big stället vi är på. Han är inte där. Mm. Jag kommer inte upp. Bara bombar dem. Alex! Oh fuck! Springer fram och knyter den. Vad fan! Oh. Det är ett nytt gym. Stäng upp för det. Ja, jag försöker. Okej. Åh, fan, det är synd att det. Åh, oh, nej. Oops. Oops. Fuck my life, typ. Ja, vad kul. Då har någon klarat nu och så failar vi. Mm. Nej, men nej, det blir kvar. Inget blir kvar. Det står Team Labs 1. Jaha, men det, de kan inte ha. Nej, jag dog. Fuck. Ja, vad tror jag som dog. Boom. Nej, det var faktiskt inte. Det gick bra. För din del. Trots sin mörkdain så... Men det var fan nära vi klarade. Jag tror att ställa om det igen, Victor. Alltså, om du vill ha det. Nej, men jag skiter i det. Jag vet inte. Jag har bara kört för. Jag tänkte att så har väl alla. Sitta ner och gå uppåt. Mm. Så brukar det vara man flyger flygplan och grejer. Ja. Mm. Men det kan vi köpa lite. Ska vi skita här och dra till bollen? Jag känner att jag kanske hoppar bollen då. Fast... Va? Okej, nej. Jag tror att jag ska väcka barnet. Fast jag har ont i huvudet. Fast du har aldrig. Det gör jag. För lite sprit. Alla. Det är en del av mig. Liksom, det är för lite sprit. Ja, fast jag har liksom haft min topp nu. Jag känner att jag håller på att bli... Det finns ingen topp. Nej, jag vet. Jag tänkte göra det för dig. Jag vet att jag är den där första... Det finns ingen bock i den. Jag har liksom... Jag har slutat med spriten. Vad säger du? Jag har slutat med spriten. Ja, du har bara druckit vatten nu. Nej, men jag tror jag hoppar det faktiskt. Jag får inte öronen när man lade. Det är ju sådana här äckliga grejer. Åh, oh, fy fan. Jag vet inte om det. Nu, ja, nu går den ner och när jag drar den. Så upp så drar den upp. Ja, precis. Vi kör till försök. Ganska logiskt, va? Menar du att när jag drar spaken neråt så går det ner? Okej, vi gör vår klassiska stanna-taktik och sånt så. Hoppa inte faller fram ner den här gången upp, utan så här, det bara trycker fram tillsammans istället och så. Jag blockar den då så tar du bilen. Mm. Och jag måste vänja mig bara vid att den går här. Ja. Rätt. Jättebra på så här Jims Twitch-stream, så som bara... Fast han ser den och ser oss under. Okej, okay, siktar du på hand till vänster? Så jag höger. Är du då? Så är det där. Yes. Ja, ett och två. Ja, det gick ju där. Jag hade tog på den på den. Nej, jag får byta tillbaks där. Det funkar inte. Har du vant vid möte himla så? Min farsa kör också så. Jag tror det är så vanligt förekommande med folk som inte kan förstå så mycket. Vad händer det med? Vad händer det med? Vad händer det med? Controls invertible. Står jag här nere? Du stod förut. Gör det. Den där jävla rännande. Jag åker ner i huset. Polisen åkte förbi, men han såg mig inte. Jag har punkat. Hur fan släcker man ljuset? Jag har punkat som han. Jag vet inte. L3. Jag blir tyllt av mig för fan. Schist. Jag stänger av sirenen. Ja, jag blir av med dem. Tack. Jag har två. Flytta av sikte. Så är det flytta av sikte. Flytta av sikte. Nej, okej, jag vet vad du sa. Jag åker efter det bak. Så jag ser det. Fyra, fem polisbilar efter det. Gött. Jo. Jag får inte köra in den här, så... Jag åker in i garaget. Jag ska blocka ingången om det går.
Jag har fastnat. Blocka här så åker jag upp här. Ja, blocka ena ingången här. Men de vet att du är där. Jag är som en vakt, tror jag. Jag säger, de kanske är in i mig så kommer jag få polisen efter mig. Nej. Säkert. Det är nog sjukt. Han kör in i mig. Får du polisen efter dig? Nej, nej, men han kör in. Du! Då pajar min bil. Men det blinkar för mig, så står kvar där. Va? En åkte in dock. Nej, de står här. Nu går han in. Ser man in och klarar mig. Men dö, kan han dö ut bara? Ja. Men ofta jag, kan typ, preja min bil och så. 5-6 salvor igen om han ändå inte... Så, han är död. Då kör vi. Ja. Då springer det in folk. Du måste typ göra det för polisen på väg. Jag hoppar in i bilarna igen. När de åker in. Nej, jo. Ta höger sida istället. Ja, gött. Vi är bra. Nice. Har du vänster? Nej, vi tar båda tar höger istället. Okay, så nej, jag hoppar in. Vi polis. Om jag kör på en polis ändå så kör jag. Ja, polisernas problemet. Men om de ser mig hoppa in i en bil så får jag efter dem igen. Säkert. Prova. Nej, det gick fan. Nice. Det är ju någon här någonstans. Ja, Lord, är det framme? Passenger. Då går vi... Nice. Kolla, nära 67 nu. Gött. Om ja, vi kommer till polisstation här, kan inte vi få checkpoint därifrån då kanske? Det är det, gula på höger. Det är något till vänster om oss eller? Hur fan kommer du upp till den här jävla containern då? Ta det längst bak på båten så kan man klättra upp på containern som inte står så högt stackade. Ja just det här. Där framme är någon. Gå in nu och ta det. Kan inte gå en polis eller? Ja, vi har poliskläder på oss. Ja. Den här är fan svågen så. Det kommer inte klara. Alltså. Nej. Itled. Ilod. Ilod. Vad heter det? Ilod. Så han är död i alla fall. Ska man upp här? Men jag har jättemycket liv kvar. Nej, man ska ner. Alltså, bil neråt. Det är en jävla... Ja, vi ska se... Här, någonstans kanske. Det är en här. Det är jävla... Det hoppar åt fel håll. Det är en schema vi ska... Vilken våning är du på? Det är en jävla omklädningsrum. Men det var inte här, tror jag inte. Längst ner tror jag, där vi kom in. Ja, kom igen. Vi ska sno en schema. Ja, vänta. Den är nog direkt in här. Det är nog här på tavlan här kanske. Ska jag köra eller? Kör du? Jag kör. Jag tror jag kör. Men jag kan inte skjuta liksom. Jo, det kan du. Ja, men alltså jag har ju... Vet ju fan inte vad jag kör bara. Jo, men håll inne, du vet den du tar skydd på. Ja. Motsatta knappen. Så börjar du sikta och sen så skjuter du på den inne, knappen som du tar skydd på. Vi måste ju gå in här. Vi har poliskläder på oss. Är det här skitsvårt skjuta? Nej! Ja, det är meningen. För du... Bara kör nu, skit i bilen. Sluta. Snygg eller inte. Ja. Skjuter på mig. På dig? Jag har inga stjärnor så. Alltså? Nej, jag flyr. Men nu skjuter de mig. Okej. Alltså det är såhär, du måste ju klara sig i alla fall. Här kommer du spärra den här framme va? Ja. Då tar han en annan väg härifrån. Då ska du spärra den i det här. Det finns bara den här vägen tror jag. Baxter died. Jag tror jag skiter här. Ja, du får dö en gång till. Bara kör du. Nej fast, de har lite jävla. Gött att vakna upp med tre poliser så. Han sköt ihjäl mig. Nej. Nej. Dog ni nu? Dog ni nu? Jep. Nej, nu blir det bort då. Vad är klockan? Klockan är 11 nu. Ja, jag lägger ner dem. Jag följer inte med. Jo, fast... Nej, jag är ledsen. Fast... Jag...